Varmt välkomna ska ni vara till julafton år 2023. Det är nu snart 38 år sedan mordet på Olof Palme. Nere på Sveavägen, Tunnelgatan, den 28 februari 1986. Det vi ska göra idag, denna julafton, det är att titta tillbaka och försöka besvara 10 stycken frågor som vi gemensamt har skapat i den här panelen. Först och främst vill jag hälsa välkommen till gästerna i dagens program. Och de ska få säga några korta ord om sig själv inledningsvis alldeles strax. Jonas Xander är välkommen idag. Tack så mycket, kul att vara här. Henrik Martinger. Det här är. Tack så mycket. Jag är här också. Ulf Bergerstrand. Ja, jag är väl här tycker jag det ser ut som. Och klassikern Leif Ljungqvist. Ja, det är trevligt och intressant. Och sen har vi agenten som vi kallar honom för i alla våra intervjuprogram. Vi avslöjar tyvärr inte hans namn, men han finns med oss. Välkommen agenten. Men tack så mycket. Den fantastiska titeln, agenten. Jag har mycket att leva upp till. Alltså. Ja, du har väl det. Ja. Vi har ju 10 frågor som vi ska besvara idag. Och då tänkte jag berätta vilka frågor vi tänker ställa och som vi kommer att besvara. Var och en får en minut på sig att presentera sitt svar under det här programmet. Och sen när alla de här 10 frågorna är besvarade, då kommer vi att ha en allmän slutplädering från var och en av deltagarna idag på ungefär 2-3 minuter. Därefter kommer vi att utlysa en skål för julafton 2023. Och därefter så avslutar vi programmet. Så ser agendan ut idag. Jag börjar med att läsa upp de 10 frågorna som vi kommer att prata om idag, julafton 2023. Första frågan lyder, varför är inte mordet på Olof Palme löst efter snart 38 år? Fråga 2. Om det är ett teatermord, vad är skälet till det? 3. Om det är ett riktigt mord, är det mer sannolikt än ett teatermord? Fråga 4. Om det är ett riktigt mord, vilket spår är mest sannolikt? Fråga 5. Är det fel på de officiella tiderna för mordet på Tunnelgatan? Fråga 6. Är det rätt kulor som han hittade på Sveavägen? Fråga 7. Litar ni på förhören och utsagorna från Lisbeth Palme och hennes söner? Om inte, vad kan ifrågasättas? Fråga 8. Är den djupa staten, politikerna, militär eller svensk polis, är de här med på en mörkläggning? Om ja, varför? Fråga 9, alltså näst sista frågan. Finns svaren på mordet av Olof Palme i de handlingar som Palmeutredningen belagt med 70 års sekretess? Vet vi vad som belagts med sekretess? Är en delfråga i den här. Och sen sista frågan som vi ska försöka besvara innan den allmänna pläderingen för var och en. En del påstår att stora delar av personalen på svenska utrikesdepartementet, UD, varit anstrukna som spioner för KGB, alltså då på 60-90-talet. Och där har ni fritt att diskutera detta. Vi kommer inte att diskutera levande människor någon gång här. Utan det är bara människor som har gått bort som vi kan diskutera och som varit figurerat i sammanhangen tidigare. Det är det vad vi kommer att göra. Och jag hälsar välkommen till julafton 2023 nu. Alla ni som tittar på programmet och deltagarna här. Och jag har tänkt göra som så att vi öppnar varje fråga med Jonas Xander som får svara först.
Och sen kommer Henrik Martinger. Därefter Ulf Bergerstrand, Leif Skevamannen Ljungqvist och slutligen agenten. Så ser ordningen ut som är lottad fram idag här i denna julaftonspanel. Mm. Och vi ska börja med Jonas Xander. Du ska få svara på fråga 1, men du får gärna presentera dig något kortfattat också vem du är. Och sen så ska du få svara på varför mordet på Olof Palme inte är löst efter de 38 åren som har gått. Välkommen Jonas. Ja, tack så mycket och tack för ordet. Ja, jag har varit med här i ett par program tidigare och jag har pratat om Lars Tingström. Och Tingström det är ju lite löst kopplat till Palme och Palmemordet. Så på den vägen är det, kan man väl säga. Varför Palmemordet inte är löst efter snart 38 år, det kan man ha många teorier om givetvis. Men jag lutar mig nog tillbaka här och tänker att det var den kompetensen som fanns vid tillfället. Man var inte så himla bra på att lösa den här typen av brott. Det var inte jättevanligt med mord i Sverige på den tiden. Polisen hade inte resurser, de hade inte en välfungerande organisation. Kommunikationen fungerade inte som den skulle och så vidare. Och om det då är så att en vi använder uttrycket då, professionell mördare till exempel, ligger bakom det, så hade det nog inte varit särskilt svårt att ta sig ut ur Stockholm och bort från området ganska enkelt. Man hade ju hunnit en bra bit innan man ens hade börjat larma ut egentligen, kan man säga. Sen så var det ju meningsskiljaktigheter mellan olika personer som hade olika ledningsfunktioner egentligen i utredningen då. Och jag tror inte man behöver göra det så mycket svårare än så, utan att konstatera att motstridiga viljor och avsaknad av kompetens är egentligen huvudspåret när man ska svara på frågan varför mordet inte är uppklarat idag då. Avsaknad av kompetens, säger du Jonas. Ja. Och med de orden går vi över till Henrik. Ja, det är så här att varför mordet inte är löst. Jag tror tyvärr att man ville inte lösa mordet. Vi har ju Hans Holmér som var spaningsledare i början, och att ens han kom in där i början väcker många frågor. Man kontaktar inte den här polismannen då som var expert på mord. Jag kommer inte ihåg vad han heter nu. Det finns många frågor kring Hans Holmér, och det har vi gått igenom i intervjun om Jerry Martinger del 1-5 också. Men anledningen till att man vill inte lösa det helt enkelt, och det är för att det är en sammansvärjning av polismän. Det går in i Säpo och eventuellt höga affärsmän, och det går också spåret till Sydafrika. Man vill inte lösa det, och det kan man också se på. Om man tittar på Jörgen Almblads miner och allting i tv, så det är, jag tycker synd om honom att han måste ljuga ibland. Alltså det är, om en expert skulle titta på det där så skulle de se det, att han håller masken otroligt olika. Men ja, så är det. Det går in i polisen och det är väldigt känsligt. Men det är det jag tycker. Mm. Polisen pekar du på, Henrik? Ja, en viss, vi har ju A-turen då som är väldigt intressant i sammanhanget, och jag får stanna där, för nu ska vi gå vidare till, ja, vem går vi vidare till nu? Ulf Bergerstrand, välkommen. Tack så mycket. Ja du, det här är en rätt bra fråga. Det är ju ingen som vet här ute riktigt vad som händer, det mest teorier, men jag ser nog så att mordet redan är löst. De som är ansvariga, och det är nog väldigt mycket folk som är inblandat i det här tror jag. De vet ju redan, så det är ju löst. Det är ju, frågan är bara varför de inte släpper ut det, och det tycker jag också är löst. Det är ju magkänslan, att släpper man ut grejer som skulle göra att man skulle nog välta det mesta i det här landet. Om du kommer ut vilka som är ansvariga, alltså jag är helt säker på att det är helt öppen ridå. Någonstans bland de som har gjort det, och det är liksom, jag tror att polisen, militären och regeringen och allt det där, de har fingrarna i syltburken i olika mängd liksom, så det är nog redan löst. Men de har inte redan löst, säger du? Ja, det är klart, absolut, 100% på det. Med de orden
går vi över till Leif Skevamannen Ljungqvist. Du var med den här kvällen, den 28 februari 1986. Varför inte mordet på Olof Palme löst efter 38 år? Jo, det är ju så. Man sätter inte dit en jurist som mordutredare. Då tänker jag då på Holmér. Jag har en mycket god vän som heter Christer Hansén, som var sänd från Säpo att vara med i Palmerummet. Och han sa åt Holmér att så kan man inte sköta en mordutredning som du gör, så. Då blev han utsparkad. Och alla de här som var kunniga om undre världen och hur det stod till, de satte man åt sidan. Det var Holmér den allena rådande som gick med livvakter till Sveriges Radio med k-pistarna i händerna. Nej, han var totalt okompetent för att leda någonting sånt. Därför så har det fastnat där, va? Så du menar på att det är inkompetens som gör att man inte har löst mordet på Olof Palme? Han var ingen mordutredare. Han var jurist, va? Hans Holmér. Han hade ingen erfarenhet av mordutredning tidigare. Men det hade den här Christer Hansén. Han är mycket, mycket smart. Men han varit utsparkad från Palmerummet. Vilket är bedrövligt. Christer Hansén var utsparkad från Palmerummet. Och Hans Holmér var inkompetent för att leda den här utredningen, säger Leif Ljungqvist. Då går vi över till agenten. Har du några synpunkter på varför mordet på Olof Palme inte löst efter 38 år? Ja, jag tror att det till stor del där egentligen som sagt är löst då. Då. Men att man, det är en omfattande mörkläggning. Och det har ju Hans Holmér erkänt att det är. Va? Han har ju sagt att om sanningen kommer fram så kommer det skaka Sveriges grundvalar. Jag vet inte varför vissa bara klipper bort det och säger så här, nej men det, då är det den här enkla lösningen. Nej men då är det inte det. Om Hans Holmér säger så, då är det inte, då är det den lösningen som skakar Sveriges grundvalar. Så det är klart liksom. Och sen så det handlar om internationella relationer och att det måste mörkläggas från vissa håll. Och det är ju framförallt Socialdemokraterna som har väldigt starka incitament att mörklägga Palmemordet på grund av att de har en del smuts i byk, va? Allt från baltutlänningarna och sen går det bara vidare. Och menar, det var inte jättestort stöd för Finland heller under andra världskriget när Sovjetunionen anföll dem liksom. Och det är det Socialdemokraterna skäms över massor av saker de har gjort som de inte kan stå för det svenska folket. Och därför så måste de mörklägga, det handlar om. Och sen har det med stora internationella relationer att göra, så det skulle få sådana stora konsekvenser då. Men framförallt för Socialdemokraterna skulle det vara förödande om sanningen kom fram. Och därför så väljer de att använda underrättelsetjänsten till att mörklägga. Det var intressant att man använder underrättelsetjänsten för att mörklägga. Mm. Nu har vi tagit första frågeomgången, fråga 1, varför mordet på Olof Palme inte löst efter 38 år. Vi ska gå över på nästa fråga som kan vara lite kontroversiell enligt vissa. Och då fråga 2 lyder så här. Om det här är ett teatermord som sker den 28 februari 1986, var det skälet till att det skulle kunna vara ett teatermord? Om man nu bara får lov att tänka lite fritt. Vad säger Jonas Xander? Ja, om det nu var ett teatermord så fanns det säkert goda skäl för att genomföra något sådant. Jag har liksom inte satt mig in i det något djupare och har inga bra förklaringar till varför det skulle vara ett teatermord. Att få det att hålla ihop så här lång tid utan att det hade läckt ut. Nej, jag tror inte på den teorin, så därför är jag inte särskilt insatt i det heller. Ja, det är vad jag har att säga just om det faktiskt. Ja. Henrik, om du får svara på frågan, varför skulle det här kunna vara ett teatermord? Jo, som då Olle Damgård har ju gått över lite till det och Claes Hedberg skriver en hel bok om det. Teorin är intressant och visst kan man läsa om det och det kan finnas, alltså bakgrunden, det skulle kunna vara det, men jag tror inte det på det dugg.
Och det har att göra med att bland annat så har vi ju vittnen. Lars J har ju sett en man falla ner där. Varför skulle man göra så, som vi har andra diskuterat i andra program. Varför skulle man göra så komplicerat på en sån här, varför skulle man iscensätta på så komplicerat under en sån här fredagkväll? Och man kan inte göra sådana här hjärtkompressioner och sådana där. Och om någon spelar död så kan det inte, så kommer det, alltså ögon blinkar lite. Om man är levande, sa ju bland annat Jan i Huddinge också och många andra. Så att det är för komplicerat för att jag förstår teorin bakom det här med en bokstavskombination, de här tresiffriga bokstavssjukdomen och sådana där. Det är intressant och sådär, och att det skulle, och det här med som Tage säger att ja, men alla de här, nu namn försvinner från mig, men han hade ju kontakt där med Sten Andersson och därifrån Tetra Pak där, och som sa att ja, men Palme drabbas av det. Men nej, jag tror inte på det, utan det är för komplicerat och man kan inte göra. Vi tänker på Anna Hage och nej, det är inte ett teatermord. Men läs Claes Hedbergs böcker, vem vet? Jag har en liten dörröppning, men inte, den är inte stor. Men nej, jag tror inte det. En liten dörröppning, men den är inte stor, säger Henrik Martinger. Vad säger Ulf Bergerstrand? Ja, hur det var jag säger, det är ganska speciellt. Nej, jag tror så här. Jag försöker bara se allting logiskt. Så visst kan det vara ett teatermord, absolut. Jag menar, killen nere i Tyskland, han sägs ju också vara teatermördad. Det finns ju bilder till och med på honom, om det var Argentina eller var Brasilien. Någonstans där i Sydamerika. Där han levde sina sista dagar. Va? Jag tror det är så här. Att om någon talade om för herr Palme att du måste bort ifrån tv-rutan. Ifrån offentlighetens ljus. Om de talade om det för honom så är det garanterat ett teatermord. För det är klart att då vill man ju dra hellre än att dö. Men om ingen talar om det för honom så är det nog ett mord, alltså, tror jag. Så det är väl där det handlar liksom om. Var han med på det här liksom, då är det garanterat ett teatermord. För men det går ju iscensätta vad som helst. Hur lätt som helst faktiskt. Så att det skulle ju gå att göra lätt som en plätt faktiskt. Det går att iscensätta vad som helst, säger Ulf Bergerstrand. Vad säger Leif Ljungqvist? Du var ju nere på platsen för det vi pratar om idag, den 28 februari 1986. Först vill jag säga det att Claes Hedberg och jag är väldigt goda vänner. Och jag respekterar honom för vad han har gjort, ett stort arbete han har lagt ner. Och han respekterar mig för mina åsikter. Men ändå är vi kompisar. Men jag är fullständigt övertygad om att det var Palme som låg på backen. Jag såg ju honom i mina egna ögon. Och jag tog hand om Lisbeth så att hon kom in i ambulansen. Och jag pratade med Lisbeth. Jag tror inte på teatermordet. Jag tror det här var ett riktigt mord faktiskt. Ja. Och jag har ju mina teorier. Eller jag tror på det som jag vet. Vi kommer, du har skrivit en bok det också tillsammans med Olle Torje. Ja, just det. Det är ju den här den kallas för den oplanerade möjligheten, men vi kommer fram till det sen längre fram. Vi kommer så fram till att, det längre fram, säger du, Leif. Och ja, du tror inte på teatermordet. Nej, jag tror inte på teatermordet, men jag respekterar Claes Hedberg som en hederlig människa. Och han har lagt ner en förfärlig massa jobb på de där två böckerna han har gått igenom. Och han är fullständigt övertygad själv att det är ett teatermord. Vi får väl se, det kanske blir någon film på det vad det lider. Så han får tillbaka vad han har lagt ner. För han fick ju sälja både hus och annat för att finansiera sina böcker. Men jag tycker att han är en schysst kille. Och vi har träffats otroligt många gånger på olika tillfällen. Jag gillar Claes, vi respekterar varann för våra åsikter. Och han har inte försökt omvända mig heller. Det går ju inte, för jag har ju varit på platsen. Jag har sett med mina egna ögon. Och jag... Ja, vi kommer väl vidare fram till nästa fråga här borta. Ska vi fortsätta med det? Absolut. Du tror inte på
något teatermord, Leif, för du har varit på platsen, du har sett vad du har sett. Vi återkommer till dig lite senare. Agenten, varför är inte detta teatermord och vad är skälet? Det är ganska enkelt egentligen att förklara att det inte är teatermord. Som andra tidigare har sagt här, då skulle man kunna gjort det mycket enklare med till exempel en bilbomb eller något annat. Mycket enklare sätt. Och sen så har jag tittat lite om det här med teatermordet och jag har blivit tvungen att grotta ner med det här. Och själva källan till teatermordsteorin kommer från boken Palmemordets hemliga scenario. Och personen som har skrivit den är jurist, är kopplad till Socialdemokraterna och har jobbat på försvarsstaben. Så det innebär att teatermordsteorin kommer alltså rakt in från mörkläggningscentrumets hjärta, va? Sen kanske det var så att Hans Liljesson trodde på det här, men det är precis de som har mest som besöker Anna Hage och annat, som har mest instrument att mörklägga. Just därifrån kommer teatermordsteorin från början. Så får man väl dra sina egna slutsatser av det. Man får dra sina egna slutsatser, men du tror inte på något teatermord, agenten? Nej, jag tror att teatermordet är en del av mörkläggningen, att man måste sprida ut en alternativ förklaring till varför man är mörklagt, och då får man hitta på en förklaring för att alla, så att säga, vanliga människor som rotar i det här ska hitta någonting annat än det som det man vill mörklägga. Då har man spritt ut teatermordsteorin helt enkelt med avsikt. Det är vad jag tror. Man har spridit ut det här med avsikt att det är ett teatermord för att förvilla, göra en sån här sovjetisk maskirovka. Ja, precis. Men alltså, då kan man ju sitta och peka på foliehattar och skratta åt folk som rotar i det här. Va? Det är mycket lättare och så förvirrar man människor. Då kan man göra en flat earth-grej av hela det här, fast det är en ganska seriös diskussion. Liksom. Så det är ett effektivt sätt att förvirra och förnedra. Liksom, att man vill skapa såna här foliehattsteorier för att man ska kunna pekar på det sen liksom. Och därför sprider man ut den här med flit. Det är vad jag tror. Jag tror inte att Hans Liljesson kanske trodde på det här, va? Det kanske han gjorde, det vet jag inte. Men han jobbade på försvarsstaben. Liksom. Så det, ja. Man sprider ut det här med teatermord med flit. För att det är min teori i varje fall. Jag kan inte säga att det är så. Jag har inte bevis för det. Men om man tittar på vart teatermordsteorin kommer ifrån, så kan man väl ganska lätt dra slutsatserna. Liksom. Tack. Då tar vi fråga 3. Om det här är ett riktigt mord som har skett på Olof Palme, är det mer sannolikt än ett teatermord? Vi börjar med Jonas Xander. Mordet, det är ju tröskat upp och ner på alla håll och kanter. Det finns ju mer eller mindre bra vittnen som berättar vad som har hänt. Det finns flera personer som var på platsen. Det kom polis dit. Det var ambulans. Det finns sjukvårdspersonal på sjukhuset. Det finns flera personer, mer eller mindre trovärdiga, som har uppgivit eller berättat om olika teorier som skulle kunna ligga bakom varför Palme mördades. Palme var en kontroversiell politiker både inom landet men även i andra länder. Han var ju pillade både i Iran och Irak och i Sydafrika och var inte alltid så populär i Amerika eller i Sovjet heller för den delen. Så att det fanns nog många som kunde ha intresse i detta och därför så landar jag i att det är ett riktigt mord som har skett helt enkelt. Det är ett riktigt mord, säger Jonas. Henrik Martinger, om det är ett riktigt mord, är det mer sannolikt än ett teatermord? Jo, men det tycker jag att det är. Vi har ju vittnen och det är för stor grej att göra teaterföreställning på Sveavägen. Sen sa Jan Huddinge något intressant till mig och det måste jag följa upp. Kari Ormstad, obducenten, hon ska på ett föredrag i Norge så ska hon ha visat upp bilder på en död Palme. Men det måste jag följa, det säger Jan Huddinge och han är väldigt duktig på allt det här. Han rotar väldigt djupt. Men det tyckte jag var intressant att hon har visat bilder på en död Palme. Och det säger många att det inte finns. Det har väl inte offentligheten sett. Men Palme var inte populär utan han ansågs som en säkerhetsrisk i Sverige. Och han tog inte ubåtskränkningarna till exempel på allvar. Och det
militärer och poliser. Alltså han var, de såg med oro på honom, och jag tror att resan till Moskva då var droppen för många i april 86. Alltså nu gjorde han ju inte, han hann ju inte göra det, men han var nära Sovjet och det var en säkerhetsrisk för Sverige. Så ja, det var ett riktigt mord. Den som kan rätt mycket om det här är Bo J. Teutenberg. Han skulle ju följa mig på resan över till Sovjet också, var det tänkt för början. Ja. Men det var ju Pierre Schori som satte stopp för det. Om jag har förstått allting rätt. Jag kan ha fel, men det säger det. Och det skedde ju aldrig. Och du säger det här, Kari Ormstad. Ja, en av docenterna. Hon ska tydligen ha visat bilder enligt Jan i Huddinge. Men det är klart att det är lite lösa just nu. Men det var, tyckte jag var väldigt intressant när han sa. Jan i Huddinge är den personen vi pratar om. Vi presenterar inte hans efternamn för att jag brukar prata med honom också. Jag får jättemycket information av honom. Precis som du får också, Henrik. Och vi ska inte avslöja hans efternamn här. Han vill inte gå ut med namnet. Ulf, om det är ett riktigt mord, varför är det mer sannolikt än ett teatermord? Eller inte? Ja, jag har en egen teori där. Som jag har en tredje variant. Jag anser att det var ett teatermord. 100%. Men inte ett teatermord som är en av alternativen här som var gädda. För oavsett om han blev mördad eller inte så var det ju ett teatermord. Jag är helt övertygad om. Det var ju ett upplägg. Ett upplägg är ju ett manus. Ett manus är ett teatermord. Sen frågan om han dog eller inte, och jag personligen tror att han blev skjuten ganska hårt. Alltså det tror jag ju. Men som sagt då. Precis som Leif säger där, den fantastiska före detta DJ:n, han är ju mer än lovligt seriös. Så att jag tar ju det på allvar det han skriver i sin bok. Men ja, teatermord var ju garanterat och jag tror att han dog. Men upplägget var ju ganska brutalt, det finns så mycket grejer. Det kommer komma mer i dina frågor längre ner. Ja. Jag har läst på det här ovanligt mycket för att sitta här och gissa. Men vi gissar ju allihopa i och för sig. Det gör vi kanske. Vi kanske gissar allihopa. Vad säger Leif Ljungqvist om det? Sitter du och gissar här om det är ett riktigt mord? Är det mer sannolikt än ett teatermord? Leif? Det är ju så. Teatermordet ska ju vara en väldigt planering. Och jag återkommer till det här. Att det var det oplanerade som hände. Och på några timmar då, när man får veta att han ska gå på bio, så ska man kunna dra ihop den här organisationen för att få det fungera. Det tror inte jag på. Utan det här är tillfälligheten med Tingström som påskjutare för Christer Pettersson. Och när han får se dem så fixar han det, va. Vi ska inte glömma det att Krista, han var ju faktiskt dömd i tingsrätten. Och sen hovrätten. Jag har pratat med en mycket högt uppsatt socialdemokrat som ansåg att hovrätten var jävig. Jag vill inte nämna hans namn, va? Men han var ju väldigt glad när jag ringde upp till honom och pratade med honom. Så jag anser ju det att det är Christer Pettersson som har mördat Palme och att det var ett mord, ingen tvekan. Jag såg ju hur blodet rann i mun på han och blodet på marken och det måste ha varit mycket blod i kläderna. Flickorna tryckte ju på ännu mer där för att göra massage och då läckte han ännu mer. Och så tog jag hand om Lisbeth. Jag frågade henne varför sköt han för frun, sa jag. Då vände hon sig till mig. Och då såg jag att det var, jag såg inte att det var Lisbeth då, för att jag kunde inte placera Lisbeth i den situationen mitt på natten på Sveavägen i en mordsituation. Va? Det var ju omöjligt. Men sen nu vet jag ju att det var Lisbeth. Och jag känner igen henne från kvällen. Och hon ville ju bara ha läkare och ambulans. Ja, sen har vi vidare på det då att jag kan ju dra det med. Så kom ju Hans Söderström till platsen. Och då så frågade han mig ifall jag hade sett någonting i samband med vad som har skett. Då sa jag det, snälla konstapeln, ta vara på Östron här för hon är svårt chockad, sa jag.
Då säger han till henne, då måste vi gå och sätta oss i bilen och notera. Nej, nej, jag ska stanna hos min make, sa hon. Ja, då måste jag få namnet på i make. Ja, då säger hon Olof Palme. Förlåt, vad var ni sa, säger Söderström. Jo, det är min make Olof Palme, säger hon. Då var han tyst, så gick han till bilen och inrapporterade det. Jag kan ju fortsätta med ytterligare. Sen så, efter en stund så kom det en ambulans upp från Kungsgatan. Och då gick jag ut och stoppade den ambulansen och fick in den till kanten. Och de ut med båren och så vidare skulle försöka frilägga luftvägarna på kroppen som låg där, som var Olof Palme enligt mitt sätt att se. Men de insåg ju det ganska snabbt, att det fanns ingenting att göra, utan de forslade in honom i ambulansen. Och då skulle de precis åka iväg. Till saken hör ju det att till och med ambulansföraren sa, det är en känd person, och vid senare tillfälle sa han att det var Olof Palme. Men då när de skulle åka iväg så stod Lisbeth och bultade på ambulansen. Jag måste få följa med min make, sa hon. Och då hoppade jag fram, öppnade dörren och sa, grabbar, hon måste ju få följa med hustrun. Och dra järnet nu, för nu är det bråttom, sa jag. Och så drog de iväg. Sen några minuter efteråt så kommer den andra ambulansen till plats. Det är så mycket snack om de här ambulanserna. De var aldrig där samtidigt, båda två. Ja, jag har väl dragit det här, och sen känner jag igen Christer Pettersson på hans kroppsspråk. Vilket även Hasse Johansson har gjort, upplevelsen som jag, taxichauffören alltså. Att han hade en mycket avvikande kroppsrörelse. Och jag såg hur lång han var. Jag såg vilket hår han hade. Jag såg hans mörkblåa täckjacka och hans korta byxor. Så jag såg hans kraftiga anklar i fötterna och han hade lågskor. Det här kan ingen människa ta från mig. För jag har varit på platsen och det här har jag levt med 38 år. Och det har nästan dagligen följt mig. Och jag hoppas att det blir respekterat när jag säger att jag tror på Tingström och bombmannen och framförallt en gestalt, Pelle Svensson. Han hade facit på det här, men han fick inte gå fram och stämma staten på 50 miljoner. Därför hans livsgärning avslutades. Och jag har haft kontakt med Pelle Svenssons fru också. Och hon fick boken. Hon sa, tack så mycket för boken, det är så mycket som stämmer, sa hon. Ja, nu blir jag upprörd. Det här är liksom en stark upplevelse för mig. Och ja, jag slutar där. Så är det. Det är ett riktigt mord, säger... Jag tror att det är Palme som var mördad. Mm. Leif Ljungqvist säger att det är ett riktigt mord. Och det finns ingen sannolikhet för teatermord. Om vi övergår till agenten då. Vad har du för synpunkter på det du har hört här? Och vad är din egen teori? Är det ett riktigt mord? Är det mer sannolikt än ett teatermord? Ja, definitivt. Det är ju naturligtvis att han blev mördad. Det gick ju den förra frågan där. Det är inte alls sannolikt att det är teatermord. Om det nu är någon som hävdar att det är teatermord så får de gärna lägga fram bevisen för det. Jag har aldrig sett några sådana bevis. Det är bara en luftpastej och utan substans överhuvudtaget. Och om det är så att man kan påvisa det, då får man väl lägga fram bevisen. Men det är ingen som har gjort det liksom. Det är ingen som har lagt fram några bevis för teatermord. Nej, teatermord, det finns inte ett enda bevis för teatermordet. Inte någonting. Det är bara ren snömos. Varför har man gjort det till ett teatermord, anser du då? Varför man har lagt fram teorin om teatermordet? Ja, det är för att, alltså det kan ju till exempel ta den här killen som ville vara anonym här nu då. Det får jag väl respektera med tanke på att jag själv är det. Och så kan vi säga, vi vet ju att Anna Haga har gått ut och sagt att hon har fått påtryckningar om att inte berätta om vissa saker, va? Så det är klart och tydligt att det förekommer påtryckningar. Och då har vi en person då som har gått ut i tidningen och gjort ett reportage och beskrivit ett mordvapen, potentiellt mordvapen då, som har riktat på Markvarsgatan. Inte ett ord om att vapnet har pluggat. Kaliber minst 38, kanske 357, och ett vapen som liknar en Colt Trooper.
Och då helt plötsligt så, sen så säger han då 30 år senare, då kommer han på att vapnet har pluggat och att det var kaliber 22. Och då faller ju hela syftet med att gå med tidningsreporter till en vapenhandlare och jämföra vapen. Om det ändå var ett pluggat vapen så finns det ingen anledning att gå dit, va? Och så vet vi att mitten har varit påverkade. Och så har han helt ändrat sitt vittnesmål. Och så säger han att det var den här journalisten som skrev det. Jo, men det är ett reportage. Om det är ett reportageartikel, då får han naturligtvis godkänna innehållet i artikeln innan den publiceras. Så han har ju själv godkänt sin egen utsaga från 1986. Och sen så ändrar han det 30 år senare. Så det är klart att det finns påtryckningar mot vittnen och en mörkläggning i det här. Och då han sitter och säger då att det, ja, nu plötsligt så då har han förstått nu här. Jag har pratat med Claes Hedberg att det kanske var teatermord eftersom det var en pluggad förstod. Liksom. Det talar ju för sig själv. Liksom. Så det blir ett luftslag. Liksom. Alltså han fäller kroppen för sig själv när han går ut och ändrar sitt eget vittnesmål. Liksom. När det finns tidningsartiklar som klart och tydligt beskriver något annat. Så teatermordet det är en del av mörkläggningen helt enkelt. Man använder teatermordet är en del av mörkläggningen. Så ja. Mm. Jag kan bara säga att det du säger om det här med vapnet på Markvallsgatan, ja, och den här killen som är anonym, som var 20 år när han hittade den här pistolen, revolvern på Markvallsgatan. Det är ju så att man måste godkänna de här artiklarna innan. Jag jobbar ju med mediaträning av både politiker och företagsledare. Och jag säger ju alltid till dem, ni måste godkänna artiklarna de skriver om er. Mm. Och är det så att ni blir intervjuade, se till så att ni får sista ordet kring det som är skrivet. Och är det så att ni inte är nöjda med det, så har ni bara en överenskommelse att de inte får lov att publicera det här. Så du menar, jag hoppas ju verkligen att han har godkänt det här så att det inte är någonting som de bara har publicerat utan hans godkännande. Vet du någonting om detta? Alltså man kan ju bara läsa tidningsartiklarna. Det är en radikalt annorlunda berättelse som var med i din YouTube-kanal 30 år senare. Han har ju ändrat allting. Man kan inte se fel på kaliber 22 och kaliber 38. Det är helt omöjligt. Så det är ju självklart att han har påverkats av någonting. Sen vad det är vet jag inte. Men att man kan ändra sitt vittnesmål till en viss gräns. Men man kan inte bara liksom radikalt bara radera ut och säga helt plötsligt att det har pluggat vapen 30 år senare. Varför gick han dit vapenhandlaren och vad var nyhetsvärdet av att ens göra artikeln om det var ett pluggat vapen? Liksom? Det är ett riktigt mord, säger du alltså. Ett riktigt mord, ja. Nu spårar vi ur kanske lite här. Men alltså, jag ville bara... Ja, precis. Men bekräfta det du sagt. Det är definitivt inte ett teatermord. Nej. Jonas Xander, jag ställer frågan till dig, fråga 4 så här. Om det är ett riktigt mord, vilket spår är mest sannolikt? Jag kan ge förslag på det jag har fått in utav titta. De har pratat om Sydafrika, KGB. De har sagt svensk polis. De har sagt Säpo, stay behind. Iran, Irak, CIA, Mossad. Eller finns det fler spår? Jag ställer frågan helt öppet till dig. Om det är ett riktigt mord här nu, vilket spår är mest sannolikt? Det är ju inte helt enkelt att svara på såklart. Jag har liksom ingen egen teori eller tro mig sitta inne på någon sannolik eller absolut sanning eller sådär på något sätt. Man kan säga att flera av de mer allmänt kända spåren, sådär Pettersson, Tingström-spåret med bombmannen där och så, du har ju Gunnarsson och Skandiaman och sådär. Alltså sätter man sig in och tittar lite på det så visst. Det är inte svårt att dras med mer eller mindre i de här spåren eller så. Viktor Gunnarsson skulle man ha tittat mycket mer på. Därmed inte sagt att jag tycker att Viktor Gunnarsson är det mest sannolika spåret eller så på något sätt. Men det finns alldeles för mycket saker runt Gunnarsson, både som då utpekad gärningsman, men också runt honom som person som inte är utredd. Det är ju egentligen en helt fantastisk historia hur han efter att ha varit misstänkt och utpekad för detta hamnar i USA var han blir mördad och så vidare. Det är väldigt mycket konstiga saker som händer runt honom. Så att säga. Det skulle man tittat mycket mer på den tiden. Sen så håller jag ju med Ljungqvist. Bombmannen och Pettersson spåret är ju
i alla fall spännande. Och det är inte osannolikt att den här konstellationen herrar hade en sån här plan. Vem vet? Mycket tyder till och med på det. Så den ska inte... Pettersson ska inte avfärdas så lätt som han ofta gör i diskussioner om Palmemordet idag. Återigen då, jag har ingen... jag sitter inte inne på någon sanning eller tror mig veta liksom, att det var Pettersson eller sådär. Men att jag tycker att han avfärdas lite för lätt. Sen att bevisningen inte höll i hovrätten, det tycker jag är rätt i sak. Va? Men det är väl en annan sak. Mer spännande svar så kan jag nog inte ge egentligen. Men som sagt, Viktor Gunnarsson, där skulle man nog tittat betydligt mer på honom och utrett hans förehavanden och eventuella motivbilder och så, det tycker jag. Kan det finnas en likhet mellan Christer Pettersson och Viktor Gunnarsson, 33-åringen? Alltså rent exteriört så är de ju extremt lika. Ju. Om man beskriver Christer Pettersson för någon som inte vet hur han ser ut, så kan man ju lika gärna titta på en bild av Viktor Gunnarsson. Alltså ett signalement skulle ju kunna vara helt identiskt på de två herrarna. Röpstilarna på de två herrarna är kanske rätt olika. Sannolikt, men alltså just att när man beskriver dem så kan du titta på ett foto liksom av VG eller av Pettersson. Va? Och du vet ju egentligen inte vem du beskriver, va? Så de är väldigt lika. Mustasch eller inte ska sägas. Men, ja. Henrik Martin, ja. Mm. Vilket spår är mest sannolikt om det är ett riktigt mord? Det är mycket pekar ju på polisen där, och det står, vi ska komma ihåg, alltså Peter Pettersson var ju en väldigt oärlig person, och om man var på plats eller inte, det vet jag inte då, men det kanske han var. Men det står, vi måste komma ihåg att det står en Dekorima-man och väntar vid Dekorima, och det säger ju även, jag tror han heter, han inte Inge Morelius, han som sitter i bilen, jo han heter det, han säger också, jag ser att det står en Dekorima-man och väntar. Det är som att han är, jag vet inte, ungefär så att han är militäriskt tränad. Han ska göra någonting. Jag menar, har vi någon som står och väntar och vi har även grannmannen utanför grann, då menar jag att det pekar mot en större konspiration. Och om Pettersson var på plats och han inte ville hjälpa Lisbeth, ja, det är en annan sak. Det här var ingen, ja, det verkar ju, det var, han var ju alkoholist och allt det här. Men det står inte, och vi har ju buss 43 och vi har, det är en annan historia med vissa poliser som beter sig undligt, och den här busschauffören är helt, alltså han blir ju helt förstörd sen, och Krantz som ser de här polismännen på bussen, alltså busschaufförens liv förstörs ju. Och ja, det här är ju helt annorlunda, det tror man kan gå djupare på, och vi har ju polismän som ses som walkie-talkie-män och allt det här, och Kosse van Tutt och Stay Behind Övning, ja. Men man kan undra om, jag menar, ja, det är en tillfällighet att stå en Dekorima-man och väntar och så vidare. Det finns mycket att säga egentligen, men polisen som helhet var väl inte inblandad, men det var väl vissa poliser, en sammansvärjning helt enkelt. Det finns mycket att säga som sagt, men jag stannar där. Mm. Du pekar på polisen, och den mannen du pratar om, Krantz, då menar du författaren Lars Krantz? Ja, han sitter ju på buss 43 där. Och han, liksom Lövgren, busschaufför Lövgren, kan identifiera vissa män på bussen som beter sig undligt. Och som också vittnet Jerker ser vid Adolf Fredriks kyrkogata. Samma polis med walkie-talkie. Men jag menar, vad gör de ute på stan? Och just att en står i Dekorima. Och om Dekorima-man är Mr. A, det har vi diskuterat i Martinger film del 5. Det finns mycket att säga där. Mr. A, det verkar som att Mr. A inte tränade själv på gymmet i Märsta, utan det var Mr. A's bror, vad jag förstår som nu. Så att Mr. A var där och besökte sin bror på Märsta, det var jag vet nu i alla fall. Men att han det sa ju Anki och Anneli också, att den här polismannen, han tränade aldrig där på det här gymmet, utan han var där och pratade högljutt med alla. Men han tränade aldrig. Nej, det är för att Mr. A, det är för att vi vet att Mr. A's bror tränade där, vad jag vet. Men det är också en annan, alltså man kan gå så djupt på allting. Det är vad jag vet nu i alla fall. Men ja, jag tycker att polismän har betett sig undligt. Och det är även där uppe vid Brunkebergsåsen där. Jag frågar ju Lars Jeppsson på David Bagers gata. En polisbil kommer här. Uvon Nieminen, jag ska snart sluta. Uvon Nieminen kommer ju
vid sitt sällskap där. Och då ser ju de en man som springer med en liten sån här väska. Och sen kommer en polisbil där. Jag Lars Jeppsson kommer och han frågar polisbilen. Ja, men letar ni också efter mördaren? Ja, säger polisbilen då. Men man har räknat ut att polisbilen kan inte ha sagt ja, vi letar efter mördaren. Därför att de har inte ens fått utrop att det ska vara någon som har blivit mördad vid den tiden. Så att även det är ju misstänkt. Och den här lilla väskan som ju någon nämligen ser på den här springande mannen. Vissa säger att det är en sån här handledväska. Det skulle ju kunna vara en sån här gråblå väska som civila poliser hade sitt vapen i. Det var ju mörkt på David Bagers gata så att det behöver inte ha varit en svart. Det kan vara en sån här gråblå. Det bekräftar ju även Leif G.W. Persson att det där är sån där väska har ju civila poliser när Lars Krantz pratar om han i tv-huset. Alltså det är fint. Man kan gå så djupt men jag måste stanna där. Så... Men det är intressant nu, att du har väskan här. Ja. Det är som vapenväska som många poliser har. Alltså behöver det inte vara Skandiamannens lilla väska som man har pratat om. Nej. Och med det ordet sagt så går vi över till Ulf Bergerstrand och sen så fortsätter vi i den följd vi har haft hela tiden. Ulf, varsågod. Mm. Ja, då vill jag bara klarlägga först och främst att jag tror inte på att han levde efteråt. Jag tror att han blev mördad alltså. Det här med teatermord, det är mest bara ett sätt att se det hela på. Så fort det finns ett manus med så är det ju en teater man spelar upp. De som har planerat det här. Och i och med att det finns ett manus som inte gjordes direkt på Hötorget för öppen ridå så är det ju en konspiration. Alltså jag går bara efter vad orden betyder för någonting. Så det är en konspiration, det är ett teatermord där han blev mördad. Ett upplägg, ett manus helt enkelt. Så att då gjorde han nog ganska hårt tror jag. Jag tror på joggingspåret, för att ta det lite humoristiskt också. De la ju ner fru Holmer i joggingspåret, va? Tror jag. Hon berättade att det var några som hade amerikansk dialekt, hur nu det låter. Men jag måste säga det att mina tankar går alltid, alltid, alltid till de kungligaste av alla förövare som finns på jorden, tror jag i alla fall. Som alltid har minst en nagel med i syltburken. Oftast äger de i syltburken också. De heter ju CIA. Alltså. Att de är med någonstans stort i bakgrunden, det är jag helt övertygad om. Men jag vet ju inte. Det är bara en teori. Och jag såg ju Palme till och med på Norra Latins skolgård. Vi repade där med vårt band. Han råkade vara utanför och störa mitt rep. Det var väldigt högt. Och jag förstår att de ville plocka bort den här snubben. Han var otroligt karismatisk. När man stod live och såg honom. Och jag var inte så gammal då, men man blev helt betagen av den styrkan han förmedlade ut. Alltså. Han stod på tå och hävde sig ut över podiet. Det var ingen lek alltså. Nu vill inte jag jämföra honom med grabben där nere, men det känns lite grann som att de hade samma karisma om man säger så. De var otroligt, alltså till och med jag som inte diggade Palme alls. Man blev hänryckt alltså av hans grej va. Joggingspåret tror jag väldigt mycket på. Det här med att Hans Holmér, att hans livvakt skrev ner att de passerade mordplatsen bara några minuter efteråt och Holmér satt tyst i bilen, kommenterade ingenting. Och den här livvakten som körde bilen, hans chaufför då, var ju en tränad kille. Det var ju en träning. Han tyckte det var väldigt märkligt att Holmér inte sa någonting när han kör förbi när Palma blivit skjuten. Han bara sitter sammanbiten och åker förbi. När sitter man sammanbiten? Jo, när man vet vad som har hänt och man har inga ord riktigt. Ungefär som George Bush satt när saker och ting hände och han satt och läste en bok upp och ner. Då satt han sammanbiten, det gör man. Jag skulle jämföra det här med Lee Harvey Oswald och Christer Pettersson. För jag tror nämligen inte alls det är Christer Pettersson. En millimeter som har gjort det. Jag hänvisar då lite grann till Lisbeth Palme själv som först sa att de sprang ditåt. Sen helt plötsligt senare sa han att han sprang ditåt. För mig är det väldigt konstigt för att det första man säger när man blir tillfrågad, vad hände? De sprang ditåt, det tror jag mest på. Så att det var de och att de sprang ditåt tror jag mest på. Inte att det var han som sprang ditåt. Så det är sådana grejer. Men jag vet inte, absolut inte. Men vad jag skulle avsluta med att tingsrätten, eftersom jag satt med för Ny Demokrati i stadshuset och i kommunala... Jag är en i Sverige, i Stockholm då. Tingsrätten. Man blir ju tillfrågad som politiker om man ska vara med där som en sån där gubbe som sitter där.
Ja, just, exakt. Men jag vill inte säga det själv, för jag tycker inte nämnde man, det är ingen titel, det är bara en påhitt, hittepå. Varför skulle jag sitta med där? Jag har ingen aning om lagar och sånt. Jag sa det, jag kan ju sitta där, men då kommer jag döma på ett helt annat sätt än vad ni, och det kommer bli anka. För jag har ju en egen skala på vad jag tycker är rätt och riktigt, va? Lagboken, det är ett hittepå också. Det är som en bibel. Det är som Koranen eller Bibeln eller Tora. Svensk lag, det är en religion liksom. Följ den. Nej, jag känner till den här grejen. Jag menar, man tillsätter en kille som heter Christer Petersson som ska avsluta allting. Som avslutar på ett besynligt sätt. Han ska avslöja allting. Och då bara avslutar han. Det är ju dumt. Det är ju som att de vill förnedra dem. Det är som att bygga en moské på nedslagsplatsen på 9-11. Det är ju förnedring det handlar om, va? Att gå ut sen och säga att det är Ted Gärdestad. Ted Gärdestad. Jag kände Ted Gärdestad lite grann. Det var den sista på jorden som skulle göra det här. Men bara att sprida ut de här grejerna. Det är så dumt hela grejen. Det var tre stycken, för att avsluta det här. Det var tre stycken som ingick i en stor, fet vapenaffär. Alla tre dog på det mest mystiska sättet. Garanterat att det hängde ihop. Jag menar, hur många gånger har man inte haft oenighet eller man har varit med i någonting som är lite diskuterbart? Men alla tre som skrev under papperna, alla tre dog. En framför en tunnelbana. En blev skjuten efter han gick utan livvakt. För en gångs skull, vilket han aldrig gör i vanliga fall. Ja, och sen den tredje, vet fan vad han gjorde. Han hoppade väl från, jag vet inte var, från månen kanske. Jag har ingen aning. Men det var verkligen, det måste man ju nästan ta in i första rummet. Tre man skriver under ett papper, tre man dör. Där har vi nog orsaken till det hela, tror jag. Faktiskt. Där har vi en orsaken till det hela. Leif Ljungqvist, du tror inte att det här är Ted Gärdestad som har gjort det här, om jag förstår det rätt. Du säger att det är ett riktigt mord. Mm. Och spåret, det mest sannolika spåret, ja. Du har en skytt och så har du en organisation. Hur ser du på detta? Ja. Det är det jag skulle vilja tillägga här vad det gäller Christer Pettersson. Man har glömt bort den här korvhandlaren som ligger mellan Grand och mordplatsen. Han såg Christer Pettersson följa efter paret Palme vid den tiden. Och sen är det här en väldigt bestialisk gärning. Så lite råhypnol och alkohol. Då kan man göra sånt här och nästan glömma det helt och hållet. Samma sak med soldaterna i Vietnam. De fick ju knark för att kunna utföra de här hemska gärningarna. Alltså det är någon dopning på Christer Pettersson för att han har utfört det här. Och jag korvhandlar, den är inte oväsentlig, för den korvhandlaren lämnade Sverige när han fick veta att Christer Pettersson var frisläppt från hovrätt. Han var chockad. Så att det var det jag ville tillägga där. Men måste jag bara inflika, sa han verkligen att Christer, för den här korvhandlaren, vad jag har hört så har den här korvhandlaren ändrat sitt vittnesmål flera gånger till att till slut säga att ja, det var någon gråhårig gubbe. Ja, det stämmer. Det är manipulerat. Det finns inte som stämmer. Vi ska låta Leif Ljungqvist prata klart. Han lämnade landet därför att han var chockad för hans frisläppande. Han lämnade landet och det var han som sa att Christer Pettersson gick bakom Palme på vägen. Men det är inte sitt första vittnesmål, va? Du ska få prata om det själv sen, agenten. Leif, då kommer vi i alla fall fram till att det är ett riktigt mord. Och du pratar om Christer Pettersson. Är det någon som ligger bakom honom, tror du, som har gett honom uppdraget? Eller tror du bara att du pratar om råhypnol, du pratar om droger etc. Tror du att det här är en kille som gör det här själv? Eller tror du att det är någon organisation som ligger bakom det här? Han gör det på uppdrag från Tingström. Tingström var ju otrolig. Varför han sprängde åklagarens hus i Nacka, tror jag. Det vet vi ju varför han gjorde det. Och han var ju rättshaverist utan Guds lika. Han delade plats på fängelset med Christer Pettersson och gav honom i uppdrag antingen ta statsministern eller kungen. Och allt detta har ju
Pelle Svensson på testamente från bombarna. Och det var bara synd att inte Pelle fick fortsätta sin gärning. Men jag tror ju, han var så övertygad Pelle att han hade sanningen. Men han kom aldrig till skott där. Jag tror ju på honom. Det är absolut att det är rätt. Det tror jag. Och du har träffat Pelle Svensson? Nej, men jag har haft kontakt med hans fru. Ja. Jag har inte träffat Pelle Svensson. Jag har sökt honom många gånger, men jag har inte fått tag på honom. Men det stämmer så väl vad han har, att han gav, Tingström gav honom i uppdrag att fixa kungen eller statsministern. Tingström har gett uppdraget till Christer Pettersson att fixa Olof Palme eller kungen. Ja. Ja. Säger Leif Ljungqvist. Vad säger agenten? Är det ett riktigt ja, jag säger så här att det här med, som Skandiamannen säger, var om att man inte kan plocka bort pusselbitar. Det måste vara den änden man börjar, va? Och man kan inte säga så här att men det var en operation här som heter Kosse van Tutte med Stay Behind och Säpos ryssrotel i Gamla stan och på Norrmalm samtidigt. Men det hade var bara en slump, för de var ute och nattvandrade med föräldraförening mot narkotika. Det går inte. Man kan inte säga så här, Victor Gunnarsson, allt som rör honom som hände. Samtidigt som polisen åker till USA så blir Victor Gunnarsson släckt, va? Det är pusselbitar som man inte bara kan, man kan inte hitta på någon annan story och bara plocka bort sådana stora pusselbitar och säga de hör inte till. Utan sen vilken som är förklaringen, jag tror ju på Sydafrika då, eftersom vi kände Kock erkände att det var Boss som låg bakom. Sen är det mycket möjligt att det finns en teori nu som jag håller på att kika lite på angående om kände Kock var påverkad att erkänna. Det finns en sån möjlighet, men i övrigt, man kan inte, de här stora liksom jättekontinentala pusselbitarna runt omkring kan man inte bara plocka bort och reducera ner det till att det skulle varit Christer Pettersson, va? Då får man ju förklara de andra sakerna runt omkring då, och det blir ju svårt, va? Och sen angående Pettersson, så det är nästan ingen som har pekat ut honom i sina första vittnesmål. Det är Lisbeth Palmers vittnesmål, det var också hemligstämplat från början, och sen kom det fram att det var då vittneskonfrontation, och då fick hon se, och alla har ju sett den här vittneskonfrontationen. Så jag tror ju starkt på att man använder Christer Pettersson som en syndabock, och det finns ju flera exempel på att man har försökt manipulera vittnen till att peka ut honom, och det har skrivits böcker och annat, va? Och då är det en intressant grej med det här med, om man nu använder Christer Pettersson som syndabock, varför använder man inte då Gunnarsson istället? Anta att man hade gjort en vittneskonfrontation, då gjorde Lisbeth Palme en vittneskonfrontation med vad heter det, Gunnarsson, va? Men om man nu hade velat hitta en syndabock, då hade man kunnat tagit Gunnarsson bara. Då hade saker varit klar, va? Men ändå tar man inte Gunnarsson, utan man tar Christer istället då. Och det är oerhört intressant omständighet. Man får börja med att lägga ut pusselbitarna på bordet, och så får man titta då. Och så kan man inte bara ta bort. Man kan inte bara ta bort Gunnarsson och liksom Kosse van Tutte och hitta på något annat, va? Utan det är där någonstans ligger svaret. Sen står jag och väger lite. Jag tror på Sydafrika, men det finns också en möjlighet att det kommer från andra hållet, att det är KGB som vet om att klockan är slagen, att det är dags att avsluta Operation Palme. Va? Det är en möjlighet. Men det jag tror framförallt nu, det är fortfarande Sydafrika i och med att de är erkänt. Ja. Men du kan tänka dig att kanske på något sätt att det som Boje Teutenberg pratar om, att det skulle kunna vara sannolikt. Ja, det är lättare att vässa mot Claes Edberg än mot Teutenberg. Liksom. Han är ju en väldigt, väldigt stor fågel i det här. Om han landar och säger att han har bevis, då börjar jag bli lite skakig. Men det reserverar jag mig för också i mina första videos där. Att det finns en möjlighet att det är KGB som kliver in via någon länk och gör det här också. Det finns en sån möjlighet. Men det är i sådana fall om de vet att klockan är slagen för Palme, att han har drivit honom för långt helt enkelt, och de måste avsluta för att inte ska komma fram vad de har gjort tillsammans. Va? Det är min teori i varje fall. Men det lutar ju mer åt Sydafrika av olika skäl. Nu har vi kommit fram till mitten på det här programmet. Vi har fråga 5. Är det fel på de officiella tiderna för mordet på Tunnelgatan Sveavägen? Vi börjar med Jonas Xander. Jag har faktiskt ingen uppfattning om det. Det kan säkert fela något litet. Men jag
Nej, jag får passa på den frågan faktiskt. Jag kan inte säga så mycket om det. Det var en annan tid, klockorna var manuella, det var mörkt. Jag vet inte, det kan säkert fela någonstans, men jag vet inte riktigt hur det var. Så jag lämnar vidare till någon som förhoppningsvis är mer insatt i det. Vi går vidare till Henrik. Martin. Ja, det här med tiderna, det är matematik och det är inte min största, ja så, men ja, jo, men jag litar ju på Gösta Söderström och hans kollega där, att de säger ju att de var på, alltså områdeslarmet till alla polisbilar gick ut mycket senare än vad man har erkänt. Så att de skrev upp tiden, jag tror det var, ja de skrev upp tiden på när de kom till platsen där. Till första polisbil på plats var just det. Och de skrev upp tiden. Jag kommer inte ihåg om det var 23.29 eller 23.30 nu. Någon av dem var det, kommer jag ihåg. Men de har alltså fördröjt områdeslarm med 6 minuter. Och Järfälla taxi ringde väl också och sa, ja men nu har det hänt någonting. Det här med tiden är inte min starka. Men då, ja, de har fördröjt. Det har de gjort. Och han är väldigt envis Söderström. Och han har varit väldigt ledsen genom åren. Han var på plats då. 9 eller 30, jag kommer inte ihåg vilken, men han var på lastrum, nej de säger nej det var tidigare, nej de har för, då, Gösta trodde ju att man har hjälpt att polisen har hjälpt mördaren att fly, kanske nödvändigtvis inte att det var en polis som sköt, trodde inte Gösta vad jag vet, men de har hjälpt mördaren att fly och det här är ju väldigt skumma, det är som jag säger mycket polisgrejer här är ju väldigt skumma och varför skulle Söderström ljuga, och han, jag tror hette hans kollega Ingvar Vindén, var det det han hette? Ingvar Vindén eller något, eller ja, jag vet inte, det kan vara fel, men ja, det är manipulerat, och vad var det mer jag skulle säga nu, att tar bort mig ja, det handlar om tiderna ja, på Holmer, och Holmer sa ju det också, han har väl haft, vad heter det, Gösta Söderström sa ju det, men nej men vadå, skulle jag bara stått här och väntat som en zombie, och Holmer sa ju det, nej men Söderström han har haft tillräckligt att göra där nere, och nej Holmer betett sig också väldigt skumt, allt det här, Holmer polis, men ja, svaret är ja, det är fel på de officiella tiderna. Vi kommer att prata med Leif senare också. Vi har pratat om tiderna när jag är på Tungatan. Du ska få din tid sen. Vi ska ta Ulf Bergstrand först. Men jag håller med dig Henrik. Det är någonting konstigt med tiderna nere på Tungatan, Sveavägen. Du har pratat om poliskommissarien Gösta Söderström här. Och det finns program vi har gjort tidigare om honom som man kan titta på om man vill konstatera någonting runt omkring tiderna. För det är mycket intressant. Ulf Bergstrand, välkommen in. Och vad kan vi säga om de officiella tiderna för mordet på Tunnelgatan? Har du några synpunkter? Ja, det har jag. Tider på den tiden kunde man manipulera i stort sett vad som helst. Nu ska jag inte dra in en grej där som jag tänkte säga. För det blir inte bra alls. Men tider, ja, på den tiden var det ju lätt för att det var ju mycket manuellt. Och Hans Holmers livvakt, chaufför kan man säga, han sa ju det till frun bland annat och skrev ner också att de här loggarna som de skriver ner var man är någonstans just då och då var ju manipulerade, för att han säger det stämmer inte att Holmer var jävle som Holmer själv sa, på ett hotell och drack te vid en tid som inte serverades och blev serverad av en tjej i receptionen som inte jobbade den dagen. Så då manipulerade man tiderna för att det skulle se ut som man inte var i Stockholm då. Men enligt chauffören så körde de förbi några minuter efteråt. Det här tycker jag säger allt vad det gäller tider. Kan man manipulera en tid, kan man manipulera två. Man kan manipulera allt. Speciellt då. Men just det här med Christer Pettersson också. Jag måste lägga till det i alla fall att Johan var perfekt att ha som att skylla på. För att den här killen, det var ju en riktigt skön snubbe som skulle ut och röva. Som man sjunger själv om på nätet. Han var alkoholist, han var otroligt nedsupen, han var narkoman, han var en stor amatör vad det gällde vapen. Han hade bara gjort en grej innan, det var med en kniv på fyllan med någon annan gubbe. Vad jag vet i alla fall. Men varför man tar en sån snubbe som det här, det är för att han kan ju inte försvara sig. Vad han än sa så lät han ju skyldig. Det spränger honom och sa, jag är oskyldig. Så lät han skyldig. Alltså han var skyldig liksom. Och så mutar man Aschberg och den här hänger innan i TV3-studio där.
och erbjuder honom pengar om man bara liksom berättar historien. Och då måste han ju berätta någonting. Och alkoholist, narkoman, trasig människa. Vad fan gör man inte för det? Några tusenlappar, ganska stora tusenlappar till mig. Så att, nej, man valde honom helt enkelt omsorgsfullt. För den snubben kunde absolut inte tala för sig. Man tror bara att han är skyldig, bara genom att se honom. Och det var det som hände också i line-upen där. Han såg ju skyldig ut redan där. För man satte honom ihop med några välstädade poliser och andra aspiranter utifrån Upplands Väsby någonstans. Och så står han där, superknarkaren mitt i allt det här. Det är klart man tycker, men det är, nej, han var det stenhårt. Så att, nej, fy fan, nej, ja. Det är en skabbig affär i alla fall, det kan man ju säga. Det är en skabbig affär, ja. Det tror jag också att det är. Ja. Vi ska gå över till Leif. Leif har ju då säkerligen en massa synpunkter på det här med de officiella tiderna för mordet nere på Tungart. Vi har ju pratat det ganska många gånger, Leif. Om du får tid på att prata om detta, vad säger du då? Ja, vi kan börja med den första tiden, 23 och 21. Den fastställdes efter att en person från Palmegruppen ringde till mig, så räknade vi ut han och jag tillsammans att det borde vara 23 och 21. Men när man nu gick ut med det här och pekade ut Engström, jag sa till Hans Melander 14 dagar innan att de gick ut med Engström, kom för Hälsingland inte och kör med Engström, för då blir det ju skandal. Engström är en helt annan person än vad gärningsmannen är. Han har korta ben, springer som en trumpen. 23 och 15 befann jag mig i korsningen Drottninggatan, Adolf Fredrik Kyrkogatan. Och där träffade jag en person som heter Mildred. Och så frågade jag henne, när kommer fjällbussen? För jag skulle hämta mina pojkar på fjällbussen där. Ja, de skulle vara här nu, sa hon. Och då tittade jag på min klocka. Och då var hon 23:15. Och sen när man räknade ut då att vi kör fram till signaler vid Sveavägen. Därför skulle vi ta ett extra varv runt kvarteret. Därför att det fanns inga parkeringar eller någonting. Det var så stod upp många och väntade på bussen. Det tar lite stopp vid signalerna. Sen kör vi ut kanske ett 50-tal meter. Då smäller det. Då borde klockan vara 23:17, senast 23:18. Och det har också gör ju att Engström får alibi. Och hon vid bankomaten har ju också 23:18 på sitt kvitto. Så Palme dog 23:18, inte 23:21. Sen gick det väl några sekunder till, så kom andra skottet som touchade Lisbeth. Ja, jag vet inte vad det, tiderna är såna. Och sen så ringde jag då upp till larmcentralen och sa, det är mord på Sveavägen. Och sen sitter jag och väntar en minut och 20 sekunder, så det var. Och det är en hel evighet för att polisen skulle svara i en sån situation. Så det lägger jag på luren. Men jag lägger på luren, då hör jag på LAC-bandet att precis då svarar de. Men då hade jag kopplat ifrån. Hade de då svarat, så hade piketen på Malmskillnadsgatan tagit mördaren där uppe. Istället för att åka ner till Sveavägen och släppa fri Leif. Men jag kan inte förstå varför man inte svarar på när man ringer akut på 112. Ja, då var det 90 000. Mm. Att det ska dröja och svara. Mm. Ja, det har varit lite frågetecken. Är det en fördröjning avsiktligt eller vad är det för någonting? Men det ska inte jag spekulera i. Men jag vet tycker att det är beklagligt att du inte fick ta det samtalet direkt så man kunde fånga mördaren. Ja, visst. En avgörande typ precis på det där är det att slå till snabbt. Mm. Sen blir det bara utredningar och det händer ingenting. Men ja, om jag säger så, både dig och poliskommissarie Gösta Söderström har ju tittat på varsin klocka som ni hade på armen. Ja, det har han gjort. Jag har hört det genom dig att han gjorde det. Mm. Ja. Jag pratade med hans son också. Ja.
Henry Söderström, han har också berättat, hans farsa har repeterat det här gång efter gång efter gång. Tiden på klockan var den och den. Vi kom inte fram förrän, alltså att tiderna var felaktiga. Och du säger ju också att tiderna, de officiella, är felaktiga. Mm. Ja, alltså det var ju fel från början när han och jag från Palmegruppen satte den här tiden 23 och 21. Det var ju en ren spekulation hur du kunde se ihop det för att få fram ett klockslag. Men det finns ju också uppringningstidpunkter på LHC-bandet, det gör ju. Men det här har varit en förfärligt traumatisk för mig genom många år. Jag blev utsatt för hot. Jag fick överfallslarm av riksåklagaren vid två tillfällen. Jag levde med en familj i Vallentuna, fyra barn och hustru. De låg på övervåningen. Själv så släckte jag lampan innan jag gick in i sovrummet på kvällarna. Jag hade ut lite fäller bakom och lampor och sånt där. Gick ut från firman, så hade jag barkspaden med mig ut för att kunna försvara mig ifall det var någonting. I och med att man levde under hotet. Jag är ju sån person, jag städar omkring mig, va. Har jag en dålig relation till en person, då går jag och klarar upp det. Därför att jag mår väldigt illa utav att ha en dålig relation till min omvärld och mina medmänniskor. Har jag gjort fel så rättar jag till det. Och jag, gott och gott, jag vill städa runt omkring mig, va. Men där som fått hot ifrån undervärlden, där hon uttalar då Astrid Thorén som var Christers sambo mer eller mindre, eller något sånt där, och hela gänget i Sollentuna som vrålar i kör vad de ska göra med mig, va. Det är för mycket. Det är för mycket. Jag förstår så dig. Att, får jag det, fråga dig? Ja, vet jag. Får jag fråga dig? Sjuk. Får jag fråga dig, Leif? Är det första samtalet registrerat som du bryter i mot LAC? Är det samtalet registrerat? Och vilken tid? Ja. Det minns inte jag. Det minns inte jag. För det skulle vara intressant att veta om de får ett samtal som sen bryts, att det är någon som ringer in och sen bryts samtalet. Och sen, det måste ju vara någon, måste finnas en registrering på det på något sätt. När de svarar. Ja, det måste ju, klockan säger ju när de svarar. Så att det måste man kunna lyssna av igen. Men den som kan bandet, jag kan inte det så bra. Men jag har fått remsa ut. Jag har remsa på utskrivningsskriften från den kvällen. Men det är så att de här 90 000 numren, de tar de bort på de här remserna efter en viss tid. Så de försvann. Vad synd, annars hade vi haft exakt på sekunden. Nej då. Ja. Vi ska gå över till agenten. Har du några synpunkter på de officiella tiderna för mordet på Tunggatan? Ja, mordet det vet jag inte, men däremot att alla larm och sånt där har gått ut, ambulanstider och sånt där, det är ju, vet ju alla att det är manipulerat. Det finns ju hur många bevis som helst. Och sen så är det ju så att Gösta Söderström har ju 30 år prickfritt polisarbete bakom sig. Att han plötsligt skulle få någon så här ryck och bara ta fel på 8 minuter eller vad det var. Det är ju inte så sannolikt, utan det måste mörkläggas, och man måste mörklägga att sannolikt då att Kusse von Toto-operationen gick snett. Och han är första polisman som inte är införstådd i det här och fattar ingenting och börjar försöka göra sitt bästa på platsen där. Och det är därför som i hans tider då är mycket mer sannolika, eftersom han inte deltar i mörkläggningen. Och han har väldigt, väldigt hög trovärdighet från det sättet. Så det är Gösta Söderströms tider som gäller mer eller mindre rakt av. Gösta Söderströms tider. Ja. Vad tycker du om Leif Ljungqvist tider här? Ja, jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt om. Ja. Jag får väl fråga. Du hade väl en kompis där också med i bilen, va? Hur många var ni i bilen? 2 stycken. Ja, 2. Ja. Vad säger ditt medvittne där då? Har du någon kontakt med honom? Det är ju så. Trots att vi är goda vänner efter många år tillbaks. Han bodde i huset rakt över gatan. Så har vi inte samtalat med varandra om det här någon gång. Vår kontakt bröts där. Därför att jag hade gjort något uttalande. 5 ord till Aftonbladet. Och så blev det en helsida. Och då kom han in till mig och var skräckslagen. Vad här kan du inte skriva? Men jag har ingen del i det, sa jag. Men vi... Nej. Kontakten blev bruten sedan dess. Och det är jättetråkigt. Är ni överens om vittnesmålet i övrigt då? Trevlig kille. Vad sa du? Är ni överens om vad ni har sett?
Nej, vi har helt skilda vittnesredogörelser. Därför att när vi svängde runt där så sa han till mig, håll ögonen på honom, sa han. Han som springer in i porten och gömmer sig. Det var Björkman, va? Men jag var fokuserad helt och hållet på gärningsmannen och vad som skedde där. Och så sen, när jag kunde slå på ljuset nästan, jag skulle nästan kunna kört in i gränden och knäckt benen på, men det kan man ju inte göra, va? Det går ju inte, utan dum tanke bara. Men han var så koncentrerad på Björkman så att han såg inte vad jag såg. Och jag såg ju inte vad han såg. Därför har vi skilda åsikter. Och ändå går han ut och säger till förhörsledare att Leif kan inte ha sett så mycket. Nej, men jag sitter på vänster sida och jag sitter i en Suburban ganska hög, va? Man ser över andra bilar. Men han var ju helt koncentrerad på Björkman och jag var uteslutet koncentrerad på gärningsmannen. Ja, det tycker jag var ett bra därför svar. Därför har jag en sån klar bild, men jag har aldrig kunnat redogöra för gärningsmannens utseende, om man nu ska kritisera hans utsagor. Gärningsmannen var barhuvad och han hade kraftig hårväxt och blå jacka och sånt här och väldigt avvikande kroppsspråk. Där ja, älgande gångstil var det, ja. Precis. Men angående tiderna då som jag tror, det är en annan intressant detalj där. Det är ju det här med den här dörren då på Skandiahuset som klickar igen 22 över, tror jag att det är, va? Det är intressant för att det tyder ju på att det har med KC van Tutte-operationen att göra, att den här dörren blir igenklickad. Och det är ett väldigt märkligt sammanträffande annars. Så jag tror att det hade någonting med KC van Tutte-operationen att göra där, och att operationen gick snett. Och då klickar man igen den här dörren och det ska tydligen ha varit 22 över. Så det stämmer ganska bra överens med att oh shit, det var någonting som inte riktigt gick som det var tänkt. Det är förvånande. Och då stänger vi igen dörren och så hoppas vi på det bästa. Liksom. Det var jag tror. Mycket intressant samtal det här, och mycket intressant om det här med tiderna. Det är förvånande att man får kalla sig för åklagare och komma och misstänkliggöra Engström som är död. Och jag vet att det inte var han. Då blir man ju frustrerad. Ja, det är så sjukt att jag också riktar ingenting. Det är hemskt det där med att peka ut syndabockar som inte har gjort något. Alltså. Jag håller verkligen med om det. Alltså. Stackars. Jag kan bara säga att jag blir mer och mer... övertygad om att du och din kompanjon i bilen har sett olika saker. Så det är jättebra att du redogör för detta, Leif. Ja. För nu tror jag att tittarna förstår också att ni har inte sett på samma person. Och ni har inte sett på samma saker som sker nere på Tunnelgatan. Där vill jag tillägga en sak. Att jag har under alla år blivit tillfrågad, vad var det för grott som du såg for iväg upp mot Kungsgatan? Jag har fått det klargjort nu utav Olle Torje. Leif, det är vi inget snack om. Det var röken ifrån vapnet jag såg som for iväg snabbare än vad folk har. Och det känns så skönt att ha fått det avklarat, va? Så att nu har vi fått det sagt också, att det var vapenröken. Och de där vapnen ryker mycket, så han är ju väldigt duktig på vapen. Det skulle ju den som vill forska i vapen läsa min bok. Det har han redogjort rätt mycket om. Vapen och så vidare. Även en person som kom in till mig på lördagen då, som jag hade varit gjort jobb hos på fredagen. Han var vapenexpert. Och så betalade jag om för honom. Du, vet du vad jag fick vara med om igår kväll? Nej, sa han. Jag har Palmes mord. Och han engagerade sig så väldigt mycket i det här med vapen. Så han sov inte på 5 dygn. Han hamnade på psyket, va? För han menar på att det här typen av vapen, det kan man inte hitta några kulor på Tunnelgatan eller Sveavägen från ett sånt vapen. Det finns omöjligt för han. Men okej, det är deras synpunkter. Jag vet vad jag har sett. Jag vet vad jag har varit med om. Ja, det är så. Vi stoppar fråga 5 där. Och vi kommer strax att fortsätta på fråga nummer 6. Nu har ju halva programmet passerat. Vi har besvarat 5 av 10 frågor hittills. Och nu går vi in på
del två av julaftonsprogrammet 2023. Vi har fråga nummer 6 som ska inledas med svar från Jonas Xander. Och sedan fortsätter det samma följd som vi haft tidigare. Henrik Martinger tar svaret efter, sen kommer Ulf och sen är det Leif och sen är det agenten. Ska vi börja med Jonas? Om vi tittar på kulorna från mordplatsen, har du några synpunkter eller funderingar kring om det är rätt eller fel kulor som man hittar på Sveavägen i samband med mordet på Olof Palme? Ja, det är ju en fråga av stor betydelse givetvis. Men det, ja, det är mycket om och det är mycket men i allt som har med mordet att göra. Vi kan, konspiration eller ej alltså. Men först och främst så är frågan, vad var det för vapen som användes? Det var man vet det först innan man ska svara på om det är rätt kulor som har hittats. Då, och, ja, jag vet inte vad det var för vapen som användes. Men om vi för sakens skull och säger att mordvapnet var en kraftigare revolver och att kulorna hittades på ett sådant sätt som görs gällande, så ja, visst då kanske det är rätt kul. Men det finns ju lite spännande saker här som i allt annat ju. En indie som sätter sig i självhypnotisk trans och lyckas leta upp de där kulorna och så vidare. Liksom det spektakulära och konstiga omständigheter liksom. Ja, om det då är någon... Jag tänkte på en sak till. Och det är ju om det här är rätt kulor. Man hittar lite, en av kulorna hittar man på gatan rätt över, mordplatsen. Den ligger på en liten snöhög. Om jag tänker på de här varma kulorna som går ut ur loppet på en revolver, så är de flera hundra grader varma efter smällen. Och då borde väl de kulorna gå igenom snövallen som de eventuellt hamnar på och hamnar i botten på gatan. Här hittar man en av kulorna uppe på en liten snövall. De ligger inte på gatan längre. Ja, men vad har du för funderingar kring det? Nej, alltså, om man tar den enkla förklaringen då till att det ligger en kula i en snöhög. Ja, det kanske är någon som gick förbi och sparkade upp den. Medvetet eller av misstag, vad vet jag. Det kan ju liksom vara vad som helst som ligger bakom det. Eller sådär. Men finns det en mer eller mindre etablerad konspiration som på något sätt skulle ligga bakom mordet, så vore det ju en enkel sak att snurra till mordutredningen med hjälp av de här kulorna. Det finns ju hur många varianter som helst som en grupp gärningsmän skulle kunna liksom agera eller komplicera då, både processen och utredningen. Oavsett vad, om man så hade lagt dit några kulor som inte alls hade med en kraftiga revolver att göra, egentligen vad som helst, så även det hade ju i ett så här tidigt skede i utredningen liksom, dragit till sig stora utredningsresurser. Det hade kommit följdfrågor, det hade behövt utredas ändå. Så att trixa med kulorna för någon som vill komplicera utredningsprocessen, det är ju alldeles utmärkt. Särskilt om det är någon som har sådan kunskap, så absolut. Den typen av kulor kan avlossas ifrån, givetvis, Smith & Wesson-revolverna som har varit aktuella, men det är inte heller jättesvårt att vad ska vi säga, smida ett vapen som kan avlossa sådana här skott. Så att det är svårt att säga, men ja, det kan vara rätt kul. Visst. Det kan vara rätt kul, säger Jonas. Vad säger Henrik om vi övergår till dig? Ja, om jag inte minns fel så Dammegård har ju pratat lite grann om det här, och jag för mig då att man inte först hittade kulorna, utan det var senare då, det var väl dagen efter, några dagar efter, och då låg ena kulan då bakom den här pelen trappan ner till Hötorgs tillbarnstation, och sen då på andra sidan vägen då den här Indien kände efter och det, och jag hade faktiskt
Alltså konstigt, för att det du sa Thomas, det här med snövall och allt det här, det sa ju du när vi gjorde fallet Jerry Martinger del 5. Och jag hade precis citerat det, jag skulle precis säga det. Du sa i den filmen att, ja, men alltså att ja, man hittade kulorna, den kulan på en snövall, och du hade pratat med en tekniker och det är väldigt värme i kulan när den skjuts ut, och då borde den ha penetrerat snön mer. Så det hade jag faktiskt skrivit ner, för du kommer ihåg du sa i del 5 där. Så ja, det är en svår fråga för mig, men Damgård har ju pratat om det här som sagt, och att man inte hittar dem först, det är ju lite konstigt att sen plötsligt dyker de upp. Så det är någonting skumt, det händer, jag kan säga faktiskt. Det är någonting skumt, säger jag. Ja, det är någonting. Ja, eventuellt att man orsaker, kan det vara att man, ja nu tänker jag väldigt högt då, men att det har varit ett tjänstevapen till en polis då, eller upptaget huvudheten kanske, pratar jag om kaliber 22 också, att det är något helt annat då, och nu att man hör, jag tror var det Lisbeth eller ja det var fler som sa, beskriver som det hörs som smällare också. Kaliber 22 hörs väl inte lika starkt eller som om det skulle vara Magnum heller. Nej, det är skillnad. Det är skillnad, alltså. Det är stor. Jag har hört på kaliber 22 faktiskt på nätet, och det hörs ju verkligen som smäller. Det är en intressant iakttagelse, men ja, Damgård där pratade om det här, det tyckte jag han hade bra redogörelse, jag kommer inte ihåg allt nu, men ja, det är ju konstigt att man hittar senare, och sen tänker jag då på det du sa i Martinger del 5, den här snövallen, så ja, det är det jag har. Jag har ju själv skjutit med en Magnum 357, och ja, det är en jäkla smäll. Var gjorde du det någonstans? Inga kommentarer. Jag har själv skjutit med Magnum. Ja. Och jag vet att det, och rekylen är rejäl, det måste jag säga. Och jag fick stå och skjuta prick på en tavla. Första skottet blev ingen tia, det kan jag direkt säga. Man måste vara väldigt stabil i handen, eller bägge händerna, när man skjuter med en Magnum 357. Och med de orden så går vi över till Ulf. Är det rätt kulor som man har hittat på Sveavägen? Vad anser du, Ulf? Ja, svaret är ja, jag vet det. Nej, vad skojar. Alltså det är lite så här, känner jag i alla fall. Att man hittar dem på snön, det är ju givet, för det stod ju väl i manuset att man skulle lägga dem på snön. För hade man lagt dem under snön hade ju ingen hittat dem, om man säger så. Så att det är klart man lägger dem på snön. Och sen undrar jag också, när kulor åker iväg så där från såna här vapen som Magnum till exempel. Nu har inte jag skjutit med en Magnum, jag har bara sett Clintan när han håller på med sin Magnum. Det smäller ju rätt bra. Och så har jag hört andra som har använt dem och säger att det smäller otroligt hårt. Då tänker man sig liksom då, åker en kula liksom iväg så här och flyger lite snyggt så här och så landar den på snön så här ifrån en Magnum. Det känns som att den borde åka in i någonting och krossa någonting, göra ett märke någonstans. Falla ner varm och fin och smälta genom snön och försvinna fram till det som göms i snö, kommer upp i tö liksom. Just det. Det här är ju ett, som jag säger, det är ett teatermord, även att han dog där. Så är det fortfarande ett teatermord. Liksom. Det var ett manus. Det finns ju ett manus som har följt liksom. Leif, du sitter och pratar rätt in i mikrofonen så du vet det. Så att förlåt mig. Jag låter Ulf fortsätta. Ja. Ja. Nej, men det är ungefär det jag vill säga, att man lägger den där ovanpå snön liksom, en kula från en Magnum som borde liksom ha sargat sig fram genom luften och smält in i någonting ganska hårt. Det låter alldeles för mycket som att man lägger dit den. Och varför man lägger dit såna här saker och skyller på Ted Gärdestad och alla möjliga saker, det är just för att förvirra. Liksom. Det blir ju, folk blir förvirrade och fattar ju ingenting till slut. Mm. Vad fan, de säger Ted Gärdestad och hittar kul lite här och var och Magnum och det smäller högt. Och, ja. Nej. Det är märkligt. Vi ska gå vidare till Leif. Är det rätt kulor som man har hittat på Sveavägen? Du som har varit på plats, vad tror du? Satt just och tittade här i min bok där Olle Torje skriver om vapen och kulorna. Jag tror inte, enligt vad andra vapenexperter har sagt, att man kan hitta de kulorna i den närheten. Därför att det är ett sånt våldsamt tryck på dem där. Jag tror inte att det är rätt kulor. Absolut inte. Det borde ju vara
kanske lite mer deformerade också om de skulle ha träffat något. Men det där teorin med att det hamnar på snön och du sjunker ner till backen, den låter väldigt realistisk faktiskt. Att det måste vara någonting som är ditlagt i kallt format. Kallt. Ja, nej, jag tror inte ett dugg på de där kulorna. Det gör jag inte. Agenten, tror du att det är rätt kulor man har hittat på Sveavägen? Nej, i och med att vi mer eller mindre vet att det är en mörkläggning så tyder det mycket på att man har planterat bevis på alla möjliga sätt. Så det väger hårt åt att det är ditlagt. Va? Och sen så inte jag någon vapenexpert, men en intressant grej angående det här med mordvapnet faktiskt, det är ju att Hans Holmér säger att det är kaliber 38 i sin första presskonferens och sen ändrar han till kaliber 357. Så han har ju varit säker på båda. De här kulorna är ju för sig väldigt liknande varandra på sätt och vis, men det borde ju kunna gått att se på något sätt. Va? Så det är nog en del av mörkläggningen skulle jag tippa på. Och jag pratade med Michael McLean för ett tag sedan också och vi pratade också om det här med destruktionsanläggning, att man kanske har lånat ett vapen någonstans från polisens egna destruktionsanläggningar och kanske använt. Det vet vi ingenting om heller. Nej, jag har ju teori om det där. Ja. Angående destruktionsavdelningen. Va? Det kan ju ha varit så att det här lilla markvardsvapnet kanske aldrig blev destruerat. Den hamnade någon annanstans. Det kan vara någon som har lagt ett slag på det. Och sen har det hamnat någon annan på villovägar. Det är en intressant teori. Det är en intressant teori, ja. Absolut. Men du tror inte på att det är rätt kul om man har hittat på Sveavägen summeringsvis? Nej, jag kan inte uttala mig. Jag är inte vapenexpert liksom, så jag vill inte säga, jag vill sitta och gissa, men jag har inte en aning. Men det ser inte sannolikt ut överhuvudtaget, det gör det inte. Det är inte sannolikt på det sättet att det är rätt kul, då, säger agenten. Fråga 7 ska vi gå in på nu. Nu har vi bara 4 frågor. Får jag bara tillägga? Ja. Får jag bara tillägga? Olle har samma ammunition i sin egen ego nere i Alingsås. Olle Torre, han har uttalat sig om det. Han har uttalat sig om det. Och hur de delades ut det. Ja, han har gått in för det där i alla fall och skrivit om just ammunition. Och han, i och med att han var polis, så fick han en tilldelning, men annars var det väldigt restriktivt. Eftersom han var polis så fick han tilldelning, säger du. Ja. Vi ska ta fråga 7. Litar ni på förhören och utsagorna från Lisbeth Palme och hennes son? Finns det någonting man kan ifrågasätta eller ska man köpa deras vittnesutsagor rakt av? Vi börjar med Jonas Xander. Frågan om Lisbeths trovärdighet är såklart väldigt intressant. Eller så där. Däremot tycker jag att det är betydligt mer intressant att fundera på vilka frågor hon faktiskt har fått, varför hon fick de frågorna och hur hon har svarat på dem. Hon, vi tänker förhöret i domstolen till exempel då, det hade ju aldrig kunnat passera idag de särskilda regler som sattes upp och det fick inte dokumenteras så som det skall och så vidare. Jag tänker att det mest intressanta uppgifter Lisbeth lämnade tog det ju egentligen vara de som lämnades till Rimborn strax efter mordet så att säga. En tid efter det, alltså bara en liten stund efter det att det har varit de första förhören, så har jag förstått att Lisbeth återigen efterfrågade, inte den långa polisen eller den långa polismannen eller den trevliga polisen, jag vet inte. Hon ville prata mer med Rimborn i alla fall. Men det blev inte så, därför att istället kom det en mängd andra personer, det har i media beskrivet som bland annat, då kom kavalleriet instormande. Och de uppgifter Lisbeth har lämnat och som borde tillskrivas störst betydelse, det är ju de som lämnades strax efter mordet utan att det har varit några kontakter med andra anhöriga, polischefer, partitoppar, vad du vill alltså. Och tittar man då på de uppgifterna så dyker det upp det här med två gärningsmän. Men det
är ju helt bortblåst senare när hon då mer eller mindre pekar ut Pettersson. Jag kan inte säga så mycket om hennes trovärdighet i sig, mer än att det mest intressanta här, det är ju snarare de frågorna som vi i allmänheten inte har fått några svar på. Det har ju givetvis, utgår jag från i alla fall, hållits en hel del förhör med Lisbeth. Ja, egentligen ända fram till dess att hon kommer att avlida. Jag tror att åklagare Petersson vid något eller några tillfällen har medgivit att så är fallet, men jag har i alla fall inte tagit del av det, och jag vet inte om det finns några handlingar som har lämnats ut som visar dokumentation från dessa förhör. Men i alla fall, det man tar med sig från Lisbeths roll i hela palmutredningen, det är ju snarare svaren hon inte avkrävdes egentligen. Svaren hon inte avkrävdes är egentligen faktiskt de viktigaste beståndsdelarna, säger Jonas. Vad säger Henrik Martin? Lisbeth har ju fått väldigt mycket spelrum i utredningen. Det säger även hon, journalisten Yrsa, nu kommer jag inte ihåg vad hon heter. Hon fick styra och ställa väldigt mycket, och det har att göra med att hon litade inte på journalisterna heller, för det läckte ju ut. Vad än hon sa så läckte ut till journalisterna. Hon ville inte bli inspelad på band i rättegångarna. Hon ville att Hans Holmér skulle komma hem till henne och förhöra henne, om jag minns rätt. Jag tror att Lisbeth är med på en mörkläggning efter mordet. Och hon visste nog inte vad som skulle ske först. Men hon var tvungen att spela med sen, tror jag. Och sen fanns det ett intresse att sätta dit Pettersson, Jörgen Anblad. Och det var ju vid konfrontationen 14 december 1988. Så Malmblad och Rivedal, nu kommer jag inte ihåg förnamnet, Rivedal, Almblad, Jörgen Almblad har sagt till henne att det är en alkoholist du ska peka ut. Och då efter det så sa ju hon att men det ser man ju vem som är alkoholist. Och han var den enda som hade vita skor på den här uppställningen, och de övriga var poliser. Så att det ser man vem som är alkoholist. Det där var så ett av de största misstagen de har gjort. Man hade också ett intresse att sätta dit Pettersson. Det har också tagits upp i Uppdrag granskning för några år sedan. Ture Nässén visste om detta, polisen Ture Nässén. Och det var ju en telefonsamtal mellan Hinsehäxan och Ture Nässén. Där hon säger det. Ja, men man vill ju locka med belöningen. Man ville sätta dit Pettersson. Men det är ju också en annan fråga då. Men det är svårt att svara. Det här med Lisbeth är lite svårt. Men jag tror ni med mörkläggningen sen. Jag tror inte det här som Lars Krantz. Det är så intressant med Lars Krantz. För att först han pekar ut de här polismännen på buss 43. Men sen går han över mer till det här att Lisbeth och Mårten skulle ha då. Jag tror det var Mårten i alla fall. Skulle ha skjutit Palme tillsammans. Så han överger det här med buss 43 lite grann. Men att han går över till det. Att det skulle vara någon sorts svartsjuk drama. Och så de låg ju mycket i. De var ju mycket skilsmässotankar och så, men ja, det tror jag inte är dugg på. Men jag tycker att nej, utifrån vad jag vet, jag litar inte polis för ett helt. Och sönerna kan jag bara säga kort, att Mattias, och där har vi ju affären Chamonix. Det har vi gått igenom i fallet Martin Edel 4 i början där om Carl Lidbom. Det är någonting som är skumt där. Jag är inte tillräckligt psykiskt stark för att kunna svara på det, har han sagt. Om hur ni tog er hem till Sverige. Vi har också Mårten då. Där många frågor finns. Varför de åkte och skulle sätta på te i Vanadis vägen hos flickvännen där. Och sen åkte de till Olof och Lises lägenhet. Man kan ju undra vad de gjorde där. Och sen åkte de polisbil till Sabbatsberg. Där finns också frågor angående söner. Men Lisbeth, ja, det är svårt. Men det är någonting som är. Hon vill inte höras i rättegången av sin egen röst. Hon vill inte vara med i rekonstruktionen. Nej, jag tycker inte att. Jag tycker hon kunde ha gjort bättre. Det var din syn på Lisbeth Palme och hennes söner. Ulf Bergerstein, vad har du för synpunkter kring Lisbeth Palme och sönerna? Ja, Lisbeth Palme, först främst så lämnar ju olika berättelser om vart gärningsmannen sprang. Sen är det ju så också, tror jag, att om man
har den man bor ihop och lever ihop med och gift med blir skjuten framför ens ögon, så tror jag att man är rätt förvirrad överhuvudtaget faktiskt. Robert Gustafsson såg ju saker där också som strider rätt mycket med hela upplägget faktiskt. Och han, de inte hörde de här människorna. Lisbeth Palme, ja, vad säger man om det egentligen? Hon var väl inte så glad heller på farbror Olof Palme, kan jag tänka mig. För även Shirley MacLaine till exempel och lite andra rykten som sägs ha varit. Och Shirley MacLaine verkar inte vara ett rykte. Bara, hon gick ut själv med det efter kvällsöppet, var det 1977, va, tror jag. Att hon hade haft Olof som en riktigt bra liten kärleksanka här i Sverige då. Jag kan tänka mig att Lisbeth, jag vill inte säga att hon är med i det här, det vill jag nog inte säga, men det är ju en trasig familj, alltså det går inte komma ifrån. Det är en trasig familj, va? Och det är en trasig värld. Kombinationen kan bli ett väldigt trasigt manus, men som ändå man gör. Man följer så gott man kan och håller med baseballligans chef Christer Petersson som ska utreda alltihop. Och den här lilla bokhållaren som skulle ta hand om allting, som inte alls har någonting med sånt här att göra alls. Den lilla pojken där, ja. Nej, alltså det är så dåligt genomfört. Men ändå känns det ibland som att de som gör de här grejerna har ingen respekt för andra människors eventuella klokhet. Det är lite grann som det som hände i New York den 11 september, menar jag. Man har ingen respekt för att ett och ett faktiskt blir två i många lägen. Det tycker jag är mest skämmiga, liksom, att man... Den här killen som står i portgången och säger så att de känner igen mig. Vad ska vi göra på annat språk? Och säger, fortsätt operationen. Ja, men hej och hå, varför tar man inte in de här tjejerna? Och varför är de inte med i hela utredningen och så där? Det är så... Vad fan tror de att alla är helt dumma i huvudet? Ja, de fick aldrig komma på en konfrontation med Dekorima, Mr. A då. Ja, det där är en lång historia. Ja, lång historia. Han är ju förhörd i alla fall, men han är ju... Ja, det är han. Och förhöret blev, det var hemligstämplad länge, men det är inte det längre. Men de fick aldrig konfronteras med Mr. A, som jag kallar honom, i Martin del 5. Det är också, ja, det är en lång historia. Det är en lång historia, och den kan ni säga i det programmet också som vi har gjort tillsammans med Henrik. Ingen som tog tjejerna på fullt allvar. Gjorde de det verkligen? När de lämnade in och sa vad de hade sett. Det var väl så att de sköts. Ja, ungefär så. Ja. Tror jag. Vi ska gå över till Leif Ljungqvist. Du har ju träffat Lisbeth Palme på plats den 28 februari. Litar du på utsagorna från Lisbeth Palme? Och litar du även på sönerna runt omkring Lisbeth? Det är så, först och främst vill jag säga att jag är tillsammans med här nu ett gäng som är väldigt mycket pålästa. Men jag har upplevt det här i verkligheten. Och jag är förtvivlad över att en person som är så pass intelligent som Lisbeth Palme inte blir trodd. Hon blev trodd i tingsrätten. Vi ska inte glömma tingsrätten. Det är normalt sett, men sen kommer juristerna in och spökar till det där. Men hon fick ju gå igenom en konfrontation. Hon visste då att det var en alkoholist. Alltså Jörgen Armblad, han gjorde ju bort sig totalt i det läget. Jag har ju själv gått igenom två konfrontationer. Och polisen kan man ju inte lita på. För jag fick sitta ner i en stol och titta på det här videobandet med Christer Pettersson. Och jag kunde peka ut diverse gubbar som jag visste var med för rekonstruktionen på Sveavägen. Och sa vad den och den och så vidare. Men så kom Christer Pettersson upp i bild nummer 8 där. Och då blev jag väldigt, väldigt nervös och upprörd. Jag var så upprörd så han fick knappt möjlighet att sitta kvar på stolen. Jag kunde ju då ha sagt
att till en viss procent så tror jag att det är han, men man ska inte tro, man ska ju veta det. Så för mig var ett utpekande skulle vara 100% säkert. Men så körde man om bandet en gång till. Och det kom samma upplevelse igen, att jag inte kunde bärga mig riktigt, utan jag ville lämna stolen. Ja, sen är det ju det med polisens läckage. När jag var färdig med min konfrontation och de frågade, kan du inte säga någonting? Nej, det kan jag inte göra. Men jag vägde ju, vilket är mest värt, Christer Pettersson, Palme eller min familj. Jag ville inte utsätta dem för det. Och sen levde jag under hot. Kanske inte hotet var då, men när jag skulle lämna det där så läste de upp rättegångsbalken för mig. Och så sa de det. Vad du har varit med om i det här rummet, det får inte du nämna till någon människa. Inte ens till din egen fru. Här sa jag. Så jag kom ju hem då till min hustru och jag sa ingenting. Sen ringer Karin Svärd mig från SVT1. Hon var ju reporter angående Palmemordet på den tiden. Och så säger hon, Leif, har du läst Expressen, sa hon. Nej, det har jag inte gjort. Jo, det står i Expressen att Skevamannen var snubblande nära att peka ut Christer Pettersson som mördare. Och det läckaget upprepas ständigt från polishuset. Alltså. Vid flera tillfällen har jag varit utsatt för läckage där man har kommit överens om att det ska vara helt tätt. Så, ja, det finns flera tillfällen. Jag kom ut från ett förhör, kompletterande förhör på polishuset där Stig Edlin var med. Han gjorde ju filmen Den här satans mördare. Vi samarbetade lite grann då. Och det var ett konfidentiellt förhör, kompletterande, där polisen frågade mig att jag blivit hotad. De bytte ju personal, va? Ja, jag blev hotad av Astrid Thorén, sa jag. Då var de tysta. Sen besökte de min fru i Vallentuna och frågade vad var jag för en personlighet. Leif ljuger aldrig, sa hon. Jag kommer ut från förhöret som skulle vara helt konfidentiellt och öppnar bara dörren på bilen, slår på radion, Dagens Eko. Den så kallade Skevamannen har varit inne hos polisen för kompletterande förhör. Så är det. De är så sugna på att lämna upp uppgifter. Jag vet inte vilken kassa de får in pengarna i, men inte det kaffepengar, det tror jag inte. Nej, så att jag tror på Lisbeth. Men barnen vet jag ingenting om. Jag har inte skaffat en uppfattning om det. Men jag har sett henne och jag har varit med i rättegången där hon har pekat ut honom. Där sitter han. Nej, varför tror du att Lisbeths första vittnesmål var mörkla? Vad blir hemligstämplade då om du tror på Lisbeth? Varför var hennes två första vittnesmål hemligstämplade? Hur förklarar du det? Jag vet ingenting om det. Jag har ingen vetskap om hennes förhör. Jag vet bara hennes utpekande. Ja. Och det har hon gjort med bestämdhet. Så i rättegången så pekar hon ut Christer Pettersson och pekar på honom, det är han. Ja, just det. Vid två tillfällen, två rättegångar. Och då kan du också förstå. Då kan du också förstå att Lisbeth Palme, när du själv har varit med och hört det här, att det läcker som sål inifrån polishuset. Och du hinner inte med att sätta dig i bilen, så ringer det reportrar hem till dig och du kommer hem. Det ringer folk i tid och minut som vill prata med dig om ditt förhör. Det som du ska vara tyst om, det vet journalisterna bättre om än många andra. Just. Kan man sammanfatta det så? Mm, då kan du också förstå, Lisbeth, att hon inte vill prata med polisen då. Med tanke på... Hon hann ju knappt hem till Västerlånggatan först det stod i tidningen vad hon hade sagt i polishuset. Men då har du förståelse för Lisbeth Palme. Jag förstår hennes förakt för polisen. Därför att hon hade inget förtroende för dem. Ja, det är svårt att uttrycka, men polisen är inte vad de borde vara. Det ska ju vara totalt sekretess under utredningen. Och ändå läcker de hela tiden. Och det finns angivet här i boken också. Hur de gör tjänstefredas. Agenten, vad har du för synpunkter på Lisbeth Palme? Ja, de har ju...
Precis. De har ju använt sig av de här förtalslagarna mycket för, ja, för att mörklägga, va? Att om man inte är 100% säker på någonting, då ska man bli stämd för förtal, va? Och det har ju gjort att det har ju gjort, det har de använt som ett vapen då för att man inte ska få prata om vissa saker. Tolkar jag det som eventuellt, va? Och min eventuella tolkning är att det kanske eventuellt skulle kunna vara så då att det kanske är så att familjen Palme deltar aktivt i en mörkläggning, och det beror på Kåse van Tutte och den så kallade Geijer-affären. Och det är ju det här med Lisbeths hemligstämplade inledande, alltså första förhören med Lisbeth är hemligstämplat, och det mördar ju hennes trovärdighet fullständigt. Alltså om man hemligstämplar de första förhören och sen helt plötsligt så ska hon börja med nya förhör, då ska de vara så sannolika. Det talar ju för sig själv. Sen har vi det här med att nycklar har hämtats på Västerlånggatan och annat. Och sen så har vi det här med att det är så väldigt svårt att komma ihåg det här med bionamnet, va? Det varenda gång så kommer det här. Och vi skulle egentligen se mitt liv som hund. Det var helt oplanerat att vi skulle se bröderna Mozart. Det varenda gång så ska det upprepas om och om igen. Att det absolut inte var planerat att de skulle se någonting som hade Mozart i bionamnet. Och så vet vi vad Kåse van Tutte heter. Så det är ju naturligtvis så att Socialdemokraterna vill mörklägga Kåse van Tutte, och att alla som deltar i den här socialdemokratiska sfären inte vill att det här ska komma fram. Så jag kan inte säga att Lisbeth Palme ljuger eller att sönerna ljuger, men jag kan säga att de har enorma incitament att mörklägga. Och då så får man dra sina slutsatser själv av det. Mörkläggning från Lisbeth Palme och sönerna, säger ja, agenten. Alltså de har ju ändrat hit och dit, och det hemligstämplas och det ska vara så hemligt allting, va? Och så skyller man på att det läcker ut uppgifter. Jo, absolut. Det är klart att folk vill veta sanningen. Det är inget konstigt att man vill veta hur det gick till, va? Sen att det är utredningssekretess, den kanske inte ska gälla i 38 år rimligen då, utan då kan man ju säga det nu då. Men det är fortfarande hemligstämplade grejer hela tiden kring det här. Och det här är ju, det skulle ha haft med Erik Amkoff egentligen, för han har ju rotat mycket det här med de hemligstämplingarna hur det gick till, va? Och det är ju där naturligtvis, de har ingen trovärdighet överhuvudtaget. Absolut. Ja, och sen har de har ju ändrat också sina vittnesmål. Anders Jalaj har haft intervjuer med Frånstedt tidigare också. Ja, men om Lisbeth säger sin första till på Sabbatsberget att det är två gärningsmän, så då var det Christer Pettersson, hade väl inte tvilling, va? Han hade ingen tvilling som var med, och det är inte så att han har gjort det själv, så hon har ändrat hit och dit hela tiden, och då försvinner ju trovärdigheten. Det är så enkelt fungerar det, va? Vi ska gå vidare. Nu har vi Leif. Det är ju så, man pratar om två gärningsmän som hon har sagt, och sen säger hon att det är en. När man har varit med om en sån här dramatisk händelse, då mognar man fram en bild själv som blir riktigare. Och då är det en gärningsman. Att de, det är lätt gjort att säga att de drog iväg två stycken åt det hållet. Så att det är alltid en mognadsprocess vad man har varit med om. Där panikuttryckerna som man oftast häver ur sig, de är oftast felaktiga. Nej, så är det inte så alls. Det är de första, nej. Det är de första förhören direkt efter platsen när minnesbilderna är färska som gäller. Det där är helt felaktigt. Det finns ingen mogna fram minnesbild. Det är skitsnack. Ja, det finns inte någon mogna fram. Det finns ingen mogna fram. Det är det första man ser. Det första man ser på platsen. Det första intrycket som man har i närminnet som man återger. Det är mycket mer trovärdigt än att mogna fram. Det kan jag lova dig. Alltså. Nu är det Julia. Jag har varit med om det där själva, så att jag... Oh. Du får tycka vad du tycker, men jag gillar dig i alla fall. Förstår du? Ja. Ni gillar varandra, det är jag helt övertygad om. Och vi ska gå vidare här med fråga 8. Är den djupa staten, den djupa svenska staten, politikerna, militär eller svensk polis med på en mörkläggning? Är de det eller är de inte? Vi ska diskutera det, och den som inleder det här är Jonas Xander. Ja, men jag tycker man kan först och främst börja med att försöka definiera lite grann den djupa staten, eller deep state, eller vad man ska säga så här då. Det finns säkert många betydelser och så där, liksom vad egentligen djupa staten är, men man pratar om en stat i staten, och termen kommer ifrån den tiden
när diffusa skuggregeringar började bestämma politiska riktningar. Så man pratar ofta om efterkrigstiden eller sådär. I en svensk kontext så skulle den djupa staten rimligen vara myndighetsväsendet då. Jag tänker att Sverige är ju unikt på det sättet att man byter ut väldigt lite chefer i samband med att man får nya politiska styren i till exempel kommuner, landsting, då, regioner eller myndigheter, statliga verk och så här då, att man behåller ledargarnityret på högsta nivå och även, ja, egentligen hela organisationerna. Och det gör ju att risken att det folkvalda styret har en annan önskan eller bild eller vill ta en annan riktning än myndighetsväsendet. Det är ju en uppenbar risk då, alltså, efter att man har haft val helt enkelt. Och Sverige har ju ibland framställt det som att man är unika på ett positivt sätt, men det är väl tveksamt kanske. Det är tveksamt, så här. Ja, men det är en svaghet ur ett demokratiperspektiv egentligen, att beslutsfattare tillsatta av röda sitter kvar även när det formella styret är blått, eller vice versa. Ungefär så kan man säga. Alla chefer i de högre förvaltningarna är utsedda av en tidigare regering, och de byts inte ut när man byter ut regering. Nej, men precis. Och det där färgar ju sig då i myndigheterna, och det färgas av i organisationerna. Så en chef som har en viss färg tillsätter ju sannolikt gelikar neråt i organisationen som sprider det sig. Sen spelar det ingen roll om det är rött eller blått. Alltså jag tar inte ställning för att den ena är bättre än den andra. Men det finns ju ett visst parti som har styrt Sverige väldigt mycket under de senaste 100 åren. De har ju givetvis kunnat sätta sin prägel genom att tillsätta tjänstemän som sen tillsätter handläggare, chefer, vad du vill. Och en stat i staten då i svensk kontext skulle alltså kunna egentligen vara myndighetsväsendet. Och var den djupa staten inblandad i en mörkläggning då egentligen, enligt den definitionen vi har pratat om nu då, så räcker det ju att en, två eller några få personer vid någon myndighet gör någonting för att inte sanningen ska komma fram, för att mordet inte skulle kunna komma att lösas då. Så någon form av inblandning av den djupa staten, absolut, det tror jag. Däremot så tror jag inte att den djupa staten nödvändigtvis behöver vara så spektakulär som man först tänker när man hör uttrycket. Utan det kan ju handla om, det behöver inte vara någon formellt avgränsad konspiration eller grupp, utan det kan vara ett självgående maskineri som helt enkelt tynger processen här. Va? Så ja. Men det viktigaste här är att äga utnämningsmakten på olika positioner i samhället. Ja, men så är det ju, va. Och har man gjort det och sen så kliver man av från makten, då har man ju ändå kvar sina tillsatta personer i myndigheterna. Och det räcker då att någon högt upp eller längre ner i organisationerna agerar för att komplicera en viss process, i det här fallet Palme, eller utredningen av mordet på Olof Palme då. Om så sker så har vi ju faktiskt ett fall där den djupa staten då har agerat och försvårat utredningen. Sen som sagt, det är inte nödvändigtvis så spektakulärt som det låter, men att en eller flera personer har haft intresse av att allt som skulle kunna komma fram i en sån här utredning inte har kommit fram, det är jag tämligen övertygad om. Det är du tämligen övertygad om. Henrik Martinger, är den djupa svenska staten, politikerna, militär eller svensk polis med på en mörkläggning? Vad anser du? Ja, är svaret. Palme var en farlig person, och man tyckte inte militär och många andra tyckte att han inte reagerade tillräckligt starkt på ubåtskränkningarna. Bland annat Kai Holmberg, örlogskapten tror jag på Berga, var väldigt, berättade att de pratade mycket om det här med Palme, och var väldigt, det fanns en väldigt stor oro för Palme. Han närmade sig Ryssland och allt det här, och det här med april 86, Moskvaresan och allt. Det var också det här, han hade, jag tror Palme i något sammanhang hade lagt något förslag, jag vet inte exakt detaljer här, men han hade lagt ett förslag att om ett sovjetiskt anfall sker så ska
polis får civil status i Sverige så ska polisen inte göra någonting. Det här var helt uppåt väggarna. Jag tror Alf Enerström reagerat på det här. Det är helt uppåt väggarna där Palme står bakom det här. Alltså det blir mer och mer och mer innan mordet, de här tokigheterna. Och sen är det så här att det är så här. Det här är egentligen tredjehandsuppgifter jag säger. Men innan konferensen 2020 där mördaren skulle presenteras. Där de alltså presenterade lösningen Engström. Så hade tydligen, de hade tydligen, det här, jag kan inte redogöra för exakt. Men tydligen så skulle de gå ut med en annan person på den konferensen. Antingen, men de sa det, vi kan inte gå ut med det här, det får bli Engström istället. PowerPoint-presentation är slarvigt gjord, man ser på de här åklagarna att de är så nervösa när de sitter där. Det är samma med Ölvebro, titta på ansiktet, allting hur de, men de, man skulle tydligen gå ut med, det är klart att det är tredjehandsuppgifter då från min sida, men med en annan, antingen så var att man skulle, det jag vet var att man skulle antingen gå ut med en sydafrikansk yrkesmördare eller så var det en svensk polis, men jag kan inte riktigt redogöra där exakt för vad det var, men någonting av dem tror jag att det var, men man kunde inte det var. Men ja, definitivt man är djupa svenska staten, politiker, militär, polis, ja, det är så. Ulf Bergstein, mörkläggning, frågetecken. Ja, hur du, det är klart det är mörkläggning. Jag är helt 100% säker på, nej det kan man inte vara, 99,99% säker på att svaren finns i utredningen. Det är jag helt säker på. Det är precis som om det var Mr. Agenten här som sa det, att när man hemligstämplar liksom de första vittnesmålen där med Lisbeth till exempel och mycket annat som har hänt. Man inte lyssnar på den och den, man tar inte in dem i diskussionen. Ja, men jag känner ju att det är klart att det finns i utredningen. Och därför släpper de ju inte den fri såklart, för det skulle bli en skandal. Som Holmer själv sa, det skulle lyfta taket. Och det är mycket grejer som jag tror skulle lyfta taket i, bara kolla på allt som händer nu. Jag ska inte gå in på det, men det är mycket som skulle lyfta loss hela svenska folket om de fick reda på vad som verkligen gällde. Va? Mm. Vi står ju inför en sån grej just nu med det här med de här så kallade getingsticken. Men om man tänker då på alltså man får inte, jag säger återigen alltså, återigen, trasig familj, trasigt land, trasigt parti, den här, man får inte glömma heller sossarnas, rosarnas krig va? Hälften av sossarna älskade Palme och hälften av sossarna kunde önska han livet ur, om man säger så. Och det var ett stort hat. Jag kommer ihåg det. Jag levde ju då och jag kommer ihåg precis vad som hände. För jag lång historia kort då. Så vi var på ett gig ner hos Bert Karlsson och alla ställen. Liksom nere i Skövde tror jag det var. Och då kommer en kille in som är med i den här så kallade showen som vi har där nere. Och han jublar och säger, fram grabbar med champagneflaskan. Nu har det hänt. Äntligen. Och jag undrar vad det är som har hänt. Ja men fram nu ska vi skåla allihopa. Och jag, ja visst, jag tänkte väl, är det någon som fyller år? Så vi åkte ju fram någon slags variant där som bubblade. Och så sa han, nu har man skjutit den jäveln, sa han. Och jag tänkte, vadå, det är väl inte kul med morden whatsoever liksom. Och sen när han sa att det var Palme då kände jag, nej men vänta här. Jag gillar inte heller Palme, jag tyckte också, jag har ju skrivit låtar, som nidlåtar om farbror Olof. Men någon annan främmande makt ska hit och skjuta våra gubbar på vår mark. Och så ska vi hemligstämpla det här och mörka det här. Mm. Alltså jag är ju mycket för sanningen. Själva mordet, jag menar det dör folk faktiskt runt hela världen just nu. I Palestina till exempel så dör väldigt mycket folk som är helt oskyldiga. Och det dog en hel gäng människor in i Israel som också var oskyldiga. Och överallt, det dör folk oskyldigt överallt. Som inte är skyldiga till någonting. Olof Palme var skyldig till en hel del märkligheter kan man säga. Va? Och då åker man in i någon slags, i någon cirkelgång kan man säga, av märkliga händelser. Och det här var slutet för honom då. Va? Men jag är fortfarande på det att sanningen
Och mörkningen är det värsta. Inte mordet bara, det dör folk överallt. Han skulle varit död nu redan också, av ålder kanske, men inte annat. Va? Det är ju så, vi dör allihopa. Det är, livet är ju så. Men just det här, mörkningar och lögner. Alltså, och lögn och bedrägligt beteende. Att då lovas att vi inte ska med i NATO. Sen lämnar de in handlingarna dagen efter. Hela det här beteendet som är i svensk politik gör att jag hatar allt vad partier heter. Jag till och med tycker illa om AIK och Djurgården. Alltså, jag orkar inte med det. Jag gillar fotboll. Och jag gillar sakfrågor. Jag hatar politiska partier. Så här blir det. Och så myndigheter ovanpå alltihop som man ger makt. Men först ger man dem liksom chefer som är lydiga. Lydhundar liksom. Och sen ger man dem makt. Och fan, man skiter ju folket. Det irriterar mig. Det här känns ju inte som julafton. Det kanske inte är julafton. Det kanske är ett upplägg idag. Det här. Vem vet? Det kanske julafton inte är julafton. Mm. Är det det? Oj, oj, oj. Vad säger jag för någonting? 24 december 2023. Ja. Vi ska gå över till Leif Ljungqvist. Mörkläggning eller inte? Mm. Egentligen så har jag ingen åsikt om det. Men jag har haft besök av många privata spanare. Och då skulle jag vilja nämna det här Borgnäs och hans polisspår. Vi satt och pratade en stund. Han skulle ha med mig på sina synpunkter. Och då sa jag, jag ställer inte upp på det, sa jag, för det är inte rätt. Då bröt han kontakten med mig. Bojkottade mig som vittne överhuvudtaget och har gjort det hela tiden. Därför att jag inte hade samma åsikt som han. Så att polisspåret ger inte mycket för heller. Men jag har ingen åsikt om mörkläggningen. Absolut inte. Jag har inte mörklagt något själv. Utan jag har varit öppen. Så är det. Det är det, säger Leif Ljungqvist. Och då går vi över till agenten. Har du någon synpunkt om det här är mörkläggning eller inte? Ja, jag kan ju till först och främst stå på förstahandsuppgifter. Det är väldigt svårt för mig att prata om det här. Men det här med den djupa staten då, att det skulle vara någon myt till exempel, det är det ju inte. Alltså, jag har ju själv kanske eventuellt haft viss kontakt med djupa staten. Och jag kan säga så här att anledningen till varför det finns en djup stat, därför att Sverige måste försvaras ifrån främmande makt. Och det har att göra med att det finns alltså diktaturstater som är ute efter att infiltrera och förstöra i Sverige, och det innebär att man måste ha en djup stat som försvarar landets intressen helt enkelt, och det handlar om hemligstämplade uppgifter, och det här gör att man kan inte bara ersätta de här personerna som sitter i den djupa staten, dels därför att de har internationella kontakter, dels därför att de har väldigt mycket information. Man kan liksom inte bara så här Men in Black brainscanna bort den informationen som de har, så det gör att de egentligen, när de väl har den information som de har och de kontakter som de har, så kan man inte bara byta ut dem. Och jag har själv ett citat direkt från, mycket högt upp från där, som säger att det spelar ingen roll vad vi har för regering, vi fortsätter som vanligt ändå. Och det beror helt enkelt på att den organisationen är för värdefull och går inte att ersätta. Och de har en enorm makt. Sen är deras huvudsakliga avsikt och uppsåt är naturligtvis att de upplever att de försvarar Sverige, de försvarar landet, och det gör de också. Och det händer jättemycket saker under ytan som man inte riktigt vet om. Så det finns absolut en djup stat. Och sen så var det någon som sa innan som tyckte det var väldigt bra, och det är ju att när man har ett parti som Socialdemokraterna som styr så pass länge, så sipprar det ner märkliga värderingar inom polis, militär och underrättelsetjänst som är socialdemokratiska. Och det blir en konflikt för dem. Det blir en konflikt i den djupa staten. Man kan till exempel ta när liksom heterosexuella kustjägare ska gå gay pride eller marxistiska värdegrundskurser för poliser. Va? Det kommer ju uppifrån från Socialdemokraterna. Så det blir en väldig konflikt där, och det blir säkert ångestladdat för dem, även om de inte kan prata om det. Så att det finns absolut en mörk stat, eller en djup stat, och de har absolut instrument att mörklägga saker. Och till viss del då så följer de sina uppdragsgivare, och i det här fallet då så har det varit Socialdemokraterna, och det finns massor med andra fall på sådana här mörkläggningar. Så det existerar i allra högsta grad alltså. Det kan jag bekräfta till 100%. Mm. Mörkläggning alltså? Ja, absolut. Mm. Nästa fråga kommer att behandlas, som då är fråga nummer 9.
finns svaren på alla frågorna kring mordet på Olof Palme i handlingarna som Palmeutredningen har belagt med sekretess. 70 års sekretess till och med. Jag undrar om jag lever den dagen de går ut med, när de häver sekretessen, den dagen som är slutdagen. Och vet man vad som är belagt som är sekretess? Vi börjar med Jonas Sander. Ljudet. Har vi något ljud på Jonas? Ja, med lite god vilja. Nej, men alltså, det finns ju handlingar som har lämnats ut delvis maskerade. Så man kan säga att en del av det material som är sekretessbelagt, det känner vi ju till, så att säga. Sen så, om svaret finns i det sekretessbelagda materialet, ja, det är väl svårt att säga egentligen. Någonstans i utredningen finns alldeles säkert lösning på mordet, i alla fall, tror jag. Sen om det finns i de delar som faktiskt lämnats ut helt eller delvis eller som omfattas av den ena eller andra varianten på sekretess, det är ju svårt att veta, kan man säga. Sen är ju det mest intressanta är ju nödvändigtvis inte kanske vem mördaren är. Ja, mördare och anstiftare kan ju vara samma person, men för det fall så är inte fallet, så är ju anstiftaren och motivet kanske mer intressant än egentligen vem som är mördaren, så att säga. Så att, ja. Men jag tror att mördaren och eller anstiftaren förekommer absolut i materialet i alla fall. Det är min övertygelse. Okej. Mördare och anstiftare kan vara samma sak, men behöver inte vara det. Och eventuellt så finns det svar i de här handlingarna, eller inte. Ja, men det tror jag. Ja, det tror jag. Mm. Tack. Henrik Martinger, hur ser du på det här med den 70-åriga sekretessen? Det är ju så här att personsekretess och sekretess som rör rikets säkerhet gäller i 70 år. Sekretess som rör rikets säkerhet kan förlängas ytterligare. Så är det. Och det är ju så att obduktionsprotokollet är ju hemligstämplat i 70 år, vad jag vet i alla fall. Alltså det här maskningen och det är vad jag vet i alla fall. Och det jag vill tillägga, det är väl egentligen det jag vet som är 70 års sekretess på. Sen är det väl säkert annat också, men jag vill bara tillägga där, jag tycker fortfarande det är intressant det här. Jag och Henry Sörsson gjorde en video som heter Tilläggsprotokoll i protokollerna. Där skulle det finnas bilagor till obduktionsprotokollet och där ska vara en punkt som heter cannabis. Jag tycker fortfarande det där är intressant och det är inte många som har sett så en. Ja, jag vet inte. Jag undrar vad det skulle kunna ha för betydelse att det finns då kanske cannabis i obduktionsprotokollet. Och om det skulle. Nu tänker jag väldigt högt, men det kanske skulle vara väldigt högt, tänker jag, med, så utan, men att man kanske att det sådana affärer skulle ha spelat roll under natten. Jag menar Anders Delsborn, tror han heter, taxichauffören, och då Anders Björkman, tror jag, är de enda som säger, vittnen på plats, att paret Palme pratade med personen som gick bredvid dem på något sätt. De hade en konversation. Det är väldigt intressant, men om det hade just med cannabis-grejen att göra vet jag inte, och det är väldigt mycket lite att gå på, men det är också intressant, och där också finns en annan kanal som heter Postum Humanitas. Han menar att det är någon, att grannmannen skulle vara någon som heter Theo från Kreta, att det skulle vara han då som skulle vara, det har jag inte fördjupat mig så mycket med, men paret Palme ska tydligen spendera somrar på Kreta, och då skulle det vara någon som ETT och där, och då har någon ritat någon teckning som ser ut precis som honom. Känns lite långsökt, men varför inte? Jag ska kolla upp mer om det där, men ja, när det gäller, ja, det är lättare att svära iväg så här, men det blir så här, men 70 års sekretess, ja, obduktionsprotokollet i alla fall. Obduktionsprotokollet tycker du är alldeles förskräckligt att man inte får ut och att man kan få läsa om innehållet förrän efter 70 år. Och eventuellt kan man förlänga sekretessperioden också efter de 70 åren, vilket jag tycker skulle vara mycket märkligt i så fall. Det står det. Ja. Vi ska gå vidare med Ulf.
finns svaren på mordet på Olof Palme i de sekretessbelagda handlingarna? Ja, eftersom de sekretessbelagda handlingarna faktiskt är en del av utredningen, om man säger så. Och jag hävdar ju stenhårt att, att svaren ligger i utredningen. Så de kan ligga där och de kan också ligga utanför. Det finns en gammal Hitchcock-film och det är en gammal sägning också att mordet kan ligga, eller bevisen kan ligga in plain sight, som det heter, va? Alltså i helt öppet läge liksom. Man ser det inte för att det är för uppenbart liksom. Och jag tror att egentligen om man vore riktigt, riktigt logisk, vilket inte vi människor är, för vi lever väldigt ologiskt eftersom vi lever liksom på, hela tiden på randen till avgrunden, va? Och det är inte så logiskt. Men hade vi varit riktigt logiska så skulle vi nog kunna förstå en helhet, för vi har så mycket bitar som stämmer ihop liksom. Holmer som inte var i Gävle. Det är fantastiskt bra. Bara i Borlänge, hotellet. Ja, inte Gävle i alla fall, men Borlänge är bättre. Borlänge var det säkert. Ja, det är lätt. Det är två städer som är fantastiska. Eller hur? Jag gillar dialekten. När man skidbackar i Gävle. Ja, det kanske är så det är. Nej, men det är så. Det blir så när man håller på och åkt Sverige upp och ner. Till slut vet man inte var Hudiksvall ligger. Liksom, typ. Det är bara ett ställe man passerar. Men ja, hörni. Jag vet inte. Jag tror så här. Vad är det för någonting som är så viktigt att hemlighålla så att vi som bor i landet, det är vi som är landet, vad är det som är så viktigt så att vi inte ska kunna få reda på det? Jag vet att någon pratade här, var Mr. Agent här tror jag också, om den här djupa staten och att det, de har mycket information om folk som vill åt oss utifrån, diktaturer och sånt, va? Ja, alltså jag är nog fan mer rädd för det som händer inifrån landet faktiskt. För att det som, om det kommer folk med vapen och skit och elände, eller även spioner med svarta glasögon som pratar annat språk, då kan man bli lite så här, oj, där kanske inte vill oss väl, va? Men jag är mer rädd för svenskar faktiskt. Att det är svenskar inblandade i att förstöra sitt eget land. Det tycker jag känns jättejobbigt. Jag flika in där. Jo, men de svenskarna som vill förstöra sitt eget land har ju samarbetat med Sovjetunionen. Mm. Det är ju det som är själva skammen i det här, va? Som man inte vill komma fram. Det är inte så att de på eget initiativ kommer få att de ska helt plötsligt förstöra Sverige, utan de har ju blivit naturligtvis påverkade av främmande makt. Mm. Och det är det som är skammen för socialdemokratin, att de har vikt sig för diktaturer. Det är det de är verkligen. Men jag skulle nog vilja säga det, att Sovjetunionen och USA, det är två olika saker med olika namn. Men det är, ja, det är demokrati i USA. Vi ska kan vi ifrågasätta. Det kan vi göra. Men hur som helst, för att avsluta den här grejen då, som jag tänkte säga då, det är att jag anser inte att någonting ska vara så hemligt så inte folket ska få reda på det. För att ju mer man hemligstämplar saker och gör saker hemliga, ju mer fördummade blir vi. För vi tror ju på andra sanningar då än de sanningarna som egentligen är. Och då jag ser det bara som ett stort minus, ett stort nej, så får det inte gå till, verkligen inte. Så får det inte gå till, säger Ulf, och då går vi över till Leif Ljungqvist. Ja. Sekretessen här. Och finns det några svar, tror du, där på det du har sett i de här sekretessbelagda handlingarna? I och med att de är sekretessbelagda så vet ju inte jag om det finns någonting i dem. Men jag tycker det är skrämmande att man har en mur som man stänger ut oss ifrån att veta vad som har skett med Sveriges statsminister. Det är ju inte vanligt vad som är, att man har sekretess. Jag förstår mig inte på det. Men mer har inte jag att säga om det, därför att jag rår inte över den situationen. Det är så. Sekretess är tydligen sekretess, men jag förstår inte varför. Då är två. Det är min kommentar. Ni är två stycken som säger samma sak här nu då. Yep. Vi ska övergå till agenten. Ja. Finns svaren i de sekretessbelagda handlingarna, tror du? Det tror jag definitivt att de gör. Men sen så tror jag också att en annan intressant sak som jag ska gärna vilja se, som kanske sekretessbelagd, det är ju Gunnarssons alibi, alltså, som alla pratar om att han har alibi. Jag har aldrig lyckats hitta det här
alibit för Gunnarsson. Och jag säger inte att det är Gunnarsson som har skjutit, det kan jag inte veta, men att han är inblandad på något sätt, det är ju alltså, det är så väldigt mycket omständigheter runt honom, så det går liksom inte bara att lyfta bort honom, va? Det går inte, va? Jag och Kajhan har samma synpunkt här, om jag ska uttrycka det. Det är nog det inte bara jag och Kajhan, utan nästan alla poliser som inte deltog i mörkläggningen från början var ju intresserade av Gunnarsson, och sen så helt plötsligt så var de idioter, och så hit kom det något alibi som ingen riktigt har förstått hur det gick till, va? Men det är självklart att det finns sekretessbelagda uppgifter, och det kan finnas miljarder olika skäl till varför man sekretessbelägger saker. Saker och ting kan hamna i olika sammanhang som inte får komma fram av olika skäl. Men som sagt, den stora så att säga biten i nästan allt det som har hänt i Sverige, och det gäller även Estonia, liksom baltutlämningen, alltså det finns massa saker. Det handlar om Socialdemokraternas stora skam över att de har samarbetat med Sovjetunionen, och det har de gjort. Och det är Vänsterpartiet behöver vi inte ens nämna. Alltså det är resor och det är bjudresor och det festas med rena diktaturer, och det är naturligtvis någonting som ser fruktansvärt illa ut för den svenska befolkningen. Och det vill man dölja. Och det kommer ju fram nu med Teutenberg mer och mer hur illa det här stod till, va? Och det är naturligtvis, det finns ett oerhört stort intresse av att mörklägga. Och det, en annan intressant sak som tyder på det, det var ju när efter valet, när det visade sig att det kanske skulle visa sig att SD hamnade i regeringen, va? Och Jim Åkesson får nycklarna till vissa hemliga rum, va? Då blev det en väldig panik för Socialdemokraterna, för då förstår de att då kommer det komma in ett parti som har blivit anklagade för att ha en mörk historia, och så får de plötsligt tillgång till arkiv där det kanske finns fler partier som har en ännu mörkare historia, va? Och då var det panik, och det var en säkerhetshot, och det var så mycket risker, det fick inte hända att de kom in i regeringen. Så det tyder ju väldigt mycket på att det finns en rejält mycket smutsig byk för Socialdemokraterna att rensa, alltså. Och det finns i de här arkiven. Och det är därför det är sån panik med att sekretessbelägga saker och ting. Och det har att göra med att man har helt enkelt vikt sig för främmande makt österifrån. Alltså. Det handlar om. Det får vara ditt sista svar här nu inför nästa fråga. För nu har vi den absolut sista frågan som vi ska försöka besvara. Och det är också det som jag har pratat med Bo Teutenberg om i den intervjun som jag har gjort nu sist i två delar. En del påstår att stora delar av personalen på svenska utrikesdepartementet, UD, varit anstrukna som spioner för KGB. Och då snackar vi om 60-tal till 90-tal. Jonas Xander, har du några synpunkter på det här? Tror du att det har funnits många KGB-spioner på UD under den tiden som Palme har varit i ledning för landet? Det kan det alldeles säkert ha gjort, oavsett om det var när Palme var statsminister eller inte. Men om man säger spioner, så tycker jag att man, återigen då, så är det viktigt att man håller lite koll på definitionerna här. Mm. Och en spion, alltså det enklaste sättet att få ett svar på en bra beskrivning, det är ju att titta i brottsbalken 1905 eller 1906 eller vad det kan vara, jag vet inte. Och det definieras ju i alla fall en spion ungefär som att någon som anskaffar och sedan vidare sprider information som är känsligt för militären eller för rikets säkerhet i allmänhet, kan man säga. Det är den formella bedömningen av en spion. Sen så finns det givetvis funktioner i statsapparaten som kan lämna sådana här uppgifter till främmande makt utan att det är straffbelagt. Nu vet jag inte exakt hur det ser ut, men Sverige är ju så att säga partiell medlem i NATO idag. Jag kan tänka mig att det utlämnas en hel del information från diverse tjänstemän vid svenska myndigheter till andra NATO-länder idag som egentligen kanske inte skulle lämnas ut om man tittade strikt på brottsbalkens beskrivning av en spion. Vad jag vill ha sagt är att det inte alltid är glasklart att lämna information till främmande makt. Det behöver nödvändigtvis inte alltid vara ett brott. Dubbelagenter till exempel kan ju tjäna tredje land. Det är i och för sig straffbart också, men då är ju syftet så att säga ett annat. Det lämnas givetvis mycket informationer mellan spioner tillhörande olika länder.
Och det har säkert gagnat stabiliteten i världen på ett bra sätt. Därmed inte sagt att personer på UD under vissa tidsperioder har handlat för Sveriges bästa. Det vet jag inte. Syftet kan ju vara vad som helst, men att det har lämnats information som i formell mening skulle vara straffbelagt, alltså det är jag alldeles övertygad om. Utan, det intressanta är ju snarare om det har gjorts för Sveriges väl, det vill säga UD-personalens uppdragsgivare då, eller om det har gjorts av egen intresse eller av annans intresse. Det vill säga då ett egen intresse, alltså, har någon tjänat pengar på det eller har någon undvikit att exponeras på ett chikanerande sätt. Den här klassiker, vi har bilder på när du håller på med köpeflickor och gör som vi säger, så lämnar vi dem till media eller till din fru. Det är en sån här klassiker. Liksom. Om det har varit så, eller om det har varit att personal vid svenska myndigheter har agerat i tron att det har varit för Sveriges bästa. Eller, jag vet inte. Men att det har lämnats ut information från flera olika myndigheter genom tiderna som i sak är straffbelagda, det tror jag. Vad det gäller då de sovjetiska eller ryssvänliga tjänstemännen på UD, så är ju det en historia som har funnits länge, och den beskrivs i många olika böcker. Jan Guillou, Anders Jalaj, det finns ju många som helst som beskriver detta på ett ganska likartat sätt, och man kan väl uppfatta att de i vissa delar är ganska initierade. Så man får väl göra sig en egen uppfattning om man tycker det är rätt eller fel, men att information har lämnats ut, det står väl klart. Det stämmer klart att information har lämnats ut, ja. Säger Jonas. Hur är det med Henrik Martinger? Vad anser du om KGBs inflytande på svenska utrikesdepartementet? Det här är inte riktigt mitt område, måste jag säga. Men en diplomat som heter Sverker misstänktes på UD att vara agent för KGB, men det var inte alls säkert. Det var inte så troligt, för han gillade mer rysk kultur. Han gillade inte just det här sovjetiska grejerna alls, så att det var nog bullshit, va? Sen har vi vad var det mer? Örnen, Solstickan och Getingen. Ja, de var ju svenska diplomater i Moskva som var, i och för sig Sverker var Getingen, ja. Men de andra var avslöjade som KGB-spioner i alla fall. Men jag har inte så mycket att säga. Det enda jag kan säga som så här, att jag vet att Palme var ju misstänkt för att vara spion för KGB, eller hur man nu säger. Och jag vet att vad heter han nu? David Fridin har väl liknande åsikter, om jag inte missminner mig. Anders Jalaj i Expressen 1996 sa så här, han citerade en avhoppad KGB-överste. Och då sa den här KGB-översten så här: det fanns en verklig toppspion i Sverige. Han hade tecknamnet Valentin och arbetade nära er statsminister Olof Palme. Jag tyckte det var intressant. Men i frågan överlag, nej, det är inte riktigt min... Jag vet om den andra jag lämnar, jag lämnar. Tror jag, i alla fall. Mm-hmm. Jag är rätt så övertygad om den personen som var nära Olof Palme. Ja. Ja. Mm. Ulf, hur ser din syn ut på KGBs inflytande över svenska utrikesdepartementet? Mm. Jag ser det så här. KGB spionerar ju givetvis, eller spionerade självklart på oss och Stasi och alla de här goa gubbarna. Och framförallt CIA också. Men även Säpo spionerar ju på oss. Vi som pratar samma språk som de som jobbar där inne via FRA. Jag ringde till FRA och frågade om de avlyssnade, så de sa att det är inte vårt jobb. Så det sa jag, det är precis det som är ert jobb. Men ändå. Och Säpos en jobb är ju att kartlägga, fixa, misstänkliggöra, spana på allt och alla hela tiden. Och nu ska man ju till och med bestraffa den här kollektiva bestraffningen. Att tills vi får reda på vem som har gjort det, så ska vi lyssna av allihopa. Så att vi åker ut på en kälke som är ganska tunn is under.
Alltså Infowars, va? Det är ju det som är grejen idag. Informationskrig, va? Det är ju det som är den stora grejen. Och Alex Jones, om han nu är på riktigt eller inte, det pratar man ju om, men det känns som att han är väldigt mycket på riktigt. Lite trasig kille bara, som alla andra. Lite informationskrig och sen kombinerat med AI då, som den som har pengar kan köpa den dyraste datorn med det fräschaste programmet. Det är att vi tar ju det här, alltså allting eskalerar till en helt ny nivå nu, va? Där vi människor liksom någonstans bara får bli åskådare på ett system som rör sig av sig självt. Det bara åker ju liksom. Man har till och med tillverkat oss människor på ett sånt sätt så att vi har inget självförtroende längre heller. Vi kan inte bestämma över oss själva, men det ska vi inte ta nu. Men det är väl en tanke. Det är KGB. Just det, hur? Nej, så här va. Jag skulle säga så här. Kalle Bildt har ju ett väldigt färgglatt CV. Och han är nog inte ensam att ha ett färgglatt CV i det här landet. För att avsluta det. För det är väl sista grejen det här man säger idag, tror jag. På julafton. Just det. Eller hur? Och sen har vi en liten slutsummering, lite några sekunder. Okej, ja. Men då vill jag bara säga så här. Information har en prislapp, har jag skrivit här. Jag skrev det här. Så givetvis är det en handelsvara. Så det är klart att det spioneras på olika nivåer. En kanske bara säger, vet ni att vi är inte här på kontoret efter klockan 5. Så ska någon göra inbrott så är det efter klockan 5. Någon annan delar ut koden till kassaskåpet. Plus var kungen bor. Så att jag menar, det här är ju en gråskala alltihop, vad som är en spion och vad som är spioneri. Liksom. Bara att vi sitter här nu liksom och drar fram saker och ting i offentlighetens ljus. Hade vi inte gjort det här offentligt utan vi gör det här liksom lite mer runt hörnet, så är det också en slags konspiration. Eller hur? Någonstans. Fast en väldigt bra sån person, tycker jag. All konspiration som leder till att sanningen ska fram är skitbra konspiration, tycker jag. Sanningen ska fram, det är det viktigaste av alltihop egentligen. Det är mycket viktigare än att de sköt Olof Palme, tycker jag. För folk, som jag sa innan, är skjutna hela tiden. I Palestina, exakt just nu. Mm. Och i Ukraina, just exakt nu, när jag säger nu, så dör någon. Hur ser din, men då kan man väl säga så att du tror att det har funnits en del KGB-inflytande på utrikesdepartementet. Självklart, för att KGB och CIA och det värsta av allt, den stora konspirationen som jag vill hålla flytande, det är att vem är det som säger att inte KGB och CIA egentligen jobbar ihop? För man ska ju ha kontroll över den andra sidan. Och jag säger det, att det är nog mycket fler människor som håller ihop bakgrunden. Man låter liksom AIK och Djurgården spela allt vad de orkar nere på fotbollsplanen. Men jag tror att högst upp i fotbollsförbundet är man ganska eniga. Liksom. Det är stålarna som gäller. Nej, det är stålarna som gäller, säger Ulf. Mm. Och med de orden går vi över till Leif. Hur ser det ut för dig? Har du någon kunskap om eventuellt inflytande på av KGB, sovjetiska underrättelsetjänsten, på svenska utrikesdepartementet för att påverka svensk politik? Och även kanske mordet på Olof Palme? Inte ett dugg. Intresserar mig inte. Det som jag har varit med om, det intresserar mig. Det som jag har på min näthinna, det intresserar mig. Men vad UD och KGB och så vidare. Det intresserar inte mig, så jag lägger inte ner energi på det. Det finns andra som gör det tydligen. Men jag har ingen åsikt om det. Så är det. Ingen åsikt, säger Leif. Och sen då avslutningen på fråga 10 här nu går till agenten, för att vi sen ska göra en kort summering av var och en som varit med här idag. Ni får 30-40 sekunder på er. Och sen så får vi tacka för vår julaftonskväll här, eller julaftonsdagsprogram, för de som tittar och för oss själva också. Varsågod, agenten. Ja, jag skulle säga så här då, till att börja med att jag litar ju naturligtvis på Teutenberg, va, som har förstahandsuppgifter i första hand, så det behöver vi inte ens liksom ställa oss den frågan. Om vi har någon som har jobbat på UD högt uppsatt som säger att han vet att det är så, då kan vi utgå från det, va.
Men jag, alltså KGB och som sagt främmande makt gör allt de kan för att kränka små demokratiers fri och rättigheter. Och det är en kamp som pågår fortfarande, som aldrig har tagit slut egentligen. De gör allt de kan, och sen behöver det inte vara spion. Alltså då menar man spion, då menar man någon som gör, hämtar in hemliga handlingar och delar ut till främmande makt. Ja visst, men sen finns det påverkansagenter. Det finns massvis med små mikrobeslut, uttalanden. Hur ska vi formulera den här protestnoten och så vidare, där det finns påverkan lite överallt hela tiden. Så det är inte så att det finns en enhetlig liksom spion med en häftig hatt och solglasögon som springer på nätterna, utan det är ju så att folk helt enkelt är lojala med någonting annat. Och Sverige har varit extremt drabbat av människor som är lojala mot kommunistdiktaturer i Sverige, och det gäller en stor del av riksdagen, det gäller många myndigheter där människor helt skamlöst har samarbetat med samma länder som samarbetar med Nordkorea. Och då kan man säga så här, det är lika goda kålsupare, CIA och KGB. Ja, men då kan vi säga då att Nord- och Sydkorea är lika goda kålsupare också. Det blir lite svårare, va? Så och sen håller jag med Ulf här faktiskt. Det du säger kan jag bekräfta till 100% att den här övervakningsgrejen och allt det kan jag säga. Du kanske framstår som någon som har en teori i det här fallet, men jag kan bekräfta att det du säger är rätt. Jag vet att det är så. Och det kommer ju nu att man ska inte kunna skaffa anonyma kontantkort, och det är GPS-tracking, och det är full kareta med artificiell intelligens och övervakning. Det har gått väldigt långt, och det är en av de grejerna som har gjort att jag inte syns i bild just nu, kan jag säga. Utan det är förödande, och det finns jättestora demokratiproblem i västvärlden också. Det gör det faktiskt. Och det FBIs övergrepp mot Trump till exempel är ju helt omotiverat. Det är ju stört, alltså, om man jämför med vad demokraterna själva har gjort. Men det ska man ha klart för sig att det är så här. Det här med att det skulle vara en hemlig världselit och där. Ja, det kan man kanske tro, men det finns en motkraft som är god i västvärlden också. Det gör det. Och de krafterna som vill gå in och kontrollera media och styra människors hjärnor och sånt där, de har ofta kopplingar till asiatiska stora diktaturer, alltså till exempel Kina. Det kommer fram mer och mer grejer nu att det är alla de här konstiga grejerna som händer i USA, framförallt med demokratiska partiet nu, det är inte en uppfinning som kommer från dem själva, utan det kommer från fientliga, alltså främmande makt som är inne för att skapa det här kaoset. Och det finns demokratiproblem i västvärlden, det gör det verkligen, men de som framförallt utnyttjar de problemen med demokratin är främmande makt som går in och påverkar och förstör i framförallt USA då. Men så att sen måste man säga att det är väldigt lätt att falla i den här Infowars Alex Jones snurran, och jag förstår det, jag förstår verkligen den tanken, men alltså det är diktatur i Ryssland, Kina, Nordkorea, Vitryssland, i Venezuela. Det är diktatur, det är ren diktatur. De kommer aldrig på egen kraft att kunna bryta sig ur den diktaturen, utan det är västvärlden, det är den enda sista demokratin, alltså det är där demokratin finns. Och det finns problem med västerländsk demokrati, men det är fortfarande inte jämförbart med vad Kina gör. Alltså det går ju, det är bara att titta. Om vi får likadant som Kina, då är historien slut. Då är det 1984 rakt av. Ja, precis. Och jag menar, då kan man inte sitta och jämföra Nord- och Sydkorea och säga att det är lika illa, för det är det faktiskt inte, utan det är vi som har möjligheten att ens sitta här på YouTube och prata om det här programmet som vi gör nu hade inte kunnat gjort i Kina, alltså, så att det man måste ha viss respekt, man måste ha viss respekt för att västvärlden är den sista liksom stjärnan, och det finns många inom västvärlden som är demokrater som ärligt liksom faktiskt kämpar för att det ska vara någon form av frihet, att den ska överleva. Men påverkan kommer från kommunistländerna. Det är de som går in och påverkar. Det är bara att kolla upp Yuri Bespinov så ser ni. Så han satt ju 1983 och sa det här. Liksom. Så han kan ju inte ha gissat rätt. Liksom. Vi har inga gissningar här i dagens program. Nej. Det var ditt sista ord just nu på de 10 första frågorna. Nu tänkte jag bara göra som så också. Att jag låter er ha 30 sekunder och sammanfatta om ni har några synpunkter på det som är sagt idag. Och sen går vi hela rundan runt. Och sen tackar vi för oss i stort sett
och önskar god jul. Vad har ni, några synpunkter på detta innan vi går vidare och avslutar var och en? Det var inga synpunkter på det. Då kör vi 30 sekunder eller 40 sekunder var och en sammanfattning av någonting från dagens samtal. Vi börjar med Jonas Xander. Ja, tack så mycket. Det har varit fantastiskt roligt och intressant här att höra våra olika perspektiv och angreppspunkter. Och sådär. Det som för mig har blivit tydligt när vi suttit här och pratat idag, det är vikten av att ha tydliga definitioner när man pratar om saker och ting. Mm. Att man pratar om samma sak alltså. Spioner och spioneri till exempel. Vad är en spion egentligen? Och man kan antagligen titta i brottsbalken och utgå från som står där. Eller så kan man göra så som agenten beskriver det på ett bra sätt här, problematiserade med påverkansoperation och så vidare. Konspirationer, deep state och så vidare. De här känsliga sakerna. För att man ska kunna komma framåt där och öka sin egen förståelse så är det viktigt att man har koll på definitionerna. Så skulle jag säga det också, som jag varit inne här nu sista, Palmemordet kontra demokrati. Det viktigaste är inte alltid att titta på den exakt nuvarande statusen på ett lands demokrati. Ibland kan det vara betydligt mer värt att titta på i vilken riktning demokratin är på väg. Det kan säga betydligt mer faktiskt. Där var jag färdig. Där var du färdig. Stort tack och god jul Jonas. Och vi fortsätter här med Henrik. Ja, jag måste säga att det har varit ett oerhört intressant gäng. Att få diskutera med, alltså med olika bakgrunder och alltså oerhört intressant. Och det är verkligen, finns en mystik kring det här med Palmemordet. För det sägs väldigt mycket och finns olika vittnesmål. Jag vill säga en sak när det gäller vittnesmål, och det har också Dammegård tagit upp, att det är svårt med vittnesmål. Jag hade häromdagen, så var det i ett helt annat privat sammanhang, så det var det jag och en kvinnlig bekant såg en person som jag kände igen från förr. Ja, det är en lång historia, men då frågade jag henne, jag frågade henne, min kvinnliga kompis, kan du beskriva, för då skulle jag gå dit och titta på den här kvinnan som vi båda hade sett, kan du beskriva hur hon såg ut så jag kan se om det är hon som vi misstänker att det är. Ja, hon har grå kavaj och rosa tröja, och hon hade sett alltså den här personen bara en kvart innan. Okej, rosa tröja och grå kavaj. Sen gick jag dit och det hittade jag inte henne. Jag hittade en med rosa kavaj och svart tröja. Och då fick hon, min kvinnliga bekant, säga, nej men jag erkänner det, jag hade fel. Det var en kvart sedan jag såg henne. Jag säger något helt annat. Det var rosa kavaj och svart tröja. Vi människor är lite sämre på vittnesmål än vad vi tror. Det tar jag också upp i det här TVT-programmet för många år sedan. Nu var det inte för att förminska Skevamannens vittnesmål. Det var inte därför jag tog upp det alls. Utan jag tror att du verkligen har sett det du har sett, så att säga, färger. Men jag vill säga att det är svårt. Alltså, Nieminen som ser på David Bagers gata, Jeppsson, alltså, hade han mössa, gärningsmannen, hade han... Vissa säger att han inte hade möss, vissa säger att han hade det. Vissa säger mörkblå täckjacka, vissa säger en svart fladdrande rock. Alltså det är... Ja, vi är inte så duktiga som vi tror, tror jag. Men mycket väldigt intressant gäng. Ja, där. Stort tack Henrik. God jul på dig också. Ja. Och sen så Ulf. Ja, du, här sitter jag och fick slut på mina papper här. Så nu sitter jag och skriver på pärmen. Jag har många papper här. Jag håller med föregående talare här. Det är otroligt intressant idag faktiskt. Det var lite schatteringar och vi är inte helt eniga, men ändå så är vi ganska eniga någonstans, tror jag. Mm. Lite grann i alla fall. Det här ordet demokrati är ju väldigt intressant. För det togs ju upp i samband med just KGB, Ryssland, demokrati, ställen på jorden som vill åt oss och sådär. Men det här ordet demokrati, det finns ju mycket att säga om det ordet, va? Mm. Jag håller ju själv på att slåss med det här ordet dagligen, varje sekund. Men vad jag skulle vilja ha i julklapp, eftersom det är julafton idag, eller hur? Det är det väl? Ja, det är julafton idag. Just det. Mm. Så man har ju mörkat mycket här i tillvaron. Och det som är mörkat mest, det är ens frågan om det är mörkat, utan det bara finns inte. Och det är frågan,
Det är det här, mina unga brukar fråga mig, pappa vad önskar du då? Och säger, jag önskar mig fan ingenting, det är för mycket skit överallt, jag vill inte ha något. Men däremot om ni hittar ett facit över hur vi homo sapiens ska fungera, så vill jag ha det facit. Det tycker jag skulle vara den bästa presenten för mig. För det facit är ju då sanningen, alltså sanningen, bruksanvisning helt enkelt. Ja, man stoppar in höger sladd i vänster håll, det står i bruksanvisningen man ska göra så. Då är det ju det sanningen, för annars smäller det va. För till exempel, ska vi äta kött eller grönt? Vad är sanningen där? Mm, den kan vi lämna nu. Ska vi ha en eller flera partners? Ja, det verkar som vi ska ha en partner som alla gifter sig, men sen vänster är jättemånga av procenten i befolkningen, vilket betyder att vi kanske ska ha fler partners. Men det finns ju ingen facit på det riktigt va? Men sen kommer vi då till det som det handlar om nu då. Ska vi ha en ledare, en grupp som leder, eller ska alla bestämma till exempel någon slags, just det. Eller ska vi inte ha någon alls som bestämmer? Det är bara helt fritt spelrum liksom. Som typ ute i naturen känns det lite grann som att det är ett upplägg där alla har ett facit. Alla har sin roll i sitt facit. Men vi är helt lost i planeten. Och det är därför vi sitter här just nu. Vi är helt lost i planeten och firar en kille som föddes nu kanske. Var det inte så? 2023 år sedan. Ja, men vem är det som kom på besök? Det är tomten. Var fan kom han ifrån? Ja. Så att någonstans tycker jag att facit på mänskligheten, det hade varit jäkligt kul att haft. Varför vi gör såna här saker, varför vi delar upp oss i länder, varför vi kallar en del för kommunister och andra för fascister och en del är kapitalister. Varför vi ser så positivt på just Amerika, som jag tycker är minst lika illa som Sovjet någonsin har varit, på att det är snyggare yta. Det roligare var ju Amerika, jag bodde ju där ett tag, jag tycker det var skitkul. Men visst fan är det ett förtryck av en helt annan värld liksom. Ja, det handlar mycket om politik. Jag vill bara säga god jul, det är allt jag vill säga egentligen. God jul på er allihop. God jul! Och Leif, nu är det julafton och du får ha lite slutord här. Ja, det hände sig vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Mm. Det är idag det. Ja. Men jag skulle vilja tala lite grann om det här med vittnen. Det var ju så att hovrättspresidenten Blom hade studerat ett rättsfall i England. Just det. Där fyra eller fem personer hade utpekat en skyldig person. Just det. Mm. Men sen visade det sig att han var oskyldig. Exakt. Och drog hon ut kontentan av det att vittnen är inte värda någonting. Så det innebär att hon beslutade den här rättegången själv trots att hon inte har sett någonting. Men det var ju märkligt att du kände till det. Det var intressant. Ja, jag kände till det. Det togs upp i en Palme-dokumentär en gång. Det där, just i England var det, har jag för mig att det var, eller hur? Ja, precis. Just ja, det. Just det. Det är helt sjukt egentligen. Helt sjukt egentligen. Ja, ja visst. Men vittnen enligt henne är ingenting värda. Och där slutar jag därför att jag är ingenting värd. Ja, det var väldigt hårt. Jag tror ändå det är värt, men det är ett hemskt exempel. Ja, du är värd jättemycket, Leif. Och ja, jag ska på det här sättet, säkert om tittarna säger det också, önskar dig en god jul, Leif. Tack så mycket. Det är Thomas. Många som värdesätter dig och ditt vittnesmål också, ska du veta. Och du med de orden... Ja, du ska veta det, att jag tycker du har gjort det här jättebra, Thomas. Mm. Och jag tillönskar dig och alla andra en god jul också. God jul, Leif. Tack för allt från mig. Mm. Och det är vi själva tillsammans som gör de här programmen. Det ska vi veta. Utan er hade vi aldrig fått ett enda program. Det ska ni veta. Det var min slutpunkt här. Och men sen, det var ju jag nu va? Nu är det agenten. Ja. Jag måste säga. Nej, men jag tycker att det är väl lite signumet för din YouTube-kanal, Thomas. Att det är den här häxkitten av demokrati liksom. Det är en lysande stjärna på demokratihimlen där alla, oavsett vad de tycker, får komma till tals. Sen sitter jag som Mr. X anonym och hugger på folk. Det fattar jag också att det är provocerande liksom. Men det finns anledning till det. Men det kommer komma fram vem jag är, så ni behöver inte oroa er om ni känner så. Sen angående det här med julen och det är, om man frågar mig, det kanske kommer chocka lite där, men det heter ju inte egentligen jul va, det heter ju midvinterblot egentligen va?
Och du pratar här, Ulf Beierstrand, om ett manus och ett levnadssätt som fungerar. Och bortser man från vissa saker som fanns på järnåldern med slaveriet och det, så kan det ju bara, du kan ju fördjupa dig i Eddaskrifterna och Havamal, så kommer du få ett ganska bra koncept för hur demokrati fungerar. Då har du folkmakt, det som man kallar folkmakt, det vill säga omröstning och val av hövdingar och annat. Det har funnits ett sådant system. Och det vet vi hur det gick för Romarriket år 9 vid floden Ren, va? Där de germanska stammarna samlades och slog tillbaks mot diktaturen. Vi vet också hur det gick i USA 1776 när samma ättlingar gjorde motstånd mot det de uppfattade som diktatur. Så det går absolut med att få folkmakt. Men folkmakt utgår från folket och det handlar om röstning och att man väljer ledare. Och det är det systemet har funnits sedan järnåldern, och det kommer från väldigt lång tid tillbaka från förfäderna. Så det finns ett sånt manus om du vill fördjupa dig i det. Tack för reklaminslaget faktiskt. Ja. Jaha, stort tack till alla. Vi hade tänkt att vi skulle höja glasen här idag också, men programmet har blivit över 3 timmar långt. 3 timmar drygt. Så jag föreslår att vi vinkar med händerna istället. Och önskar både oss själva och tittarna en god och fin jul. Och jag vill tacka panelen allihopa. Ingen nämnd och ingen glömd. En stor och fin och god jul. Och så får vi se fram emot denna kvällen som oftast blir ganska lugn. Och så får vi väl fundera lite grann över livet. Och lite grann över det vi har pratat om. Vi har pratat om Olof Palme idag. Och vi har alltså en panel som har diskuterat 10 olika frågor runt omkring mordet på Olof Palme. Om det har varit ett mord eller ett teatermord, vi har diskuterat det i detalj. Vi har fått synpunkter kring hur samhället ser ut runt omkring den utredning som har skett med Hans Holmér och liknande. Och med de orden så vill jag tacka er alla för att ni har varit med idag. Och jag höjer handen och vinkar till er. God jul. God jul, hörni. Och tack alla tittare som har tittat. Ja. Tack. Tack. Tack så mycket. Ha det gott. Tack. Hej då. God jul igen. Hej då.